Ja, turnédags. Turnédags är det. Så är det. Ja, vad ska vi säga? Ja, alltså, vi kan göra det här till det kortaste myset någonsin. Det ska vi inte göra, men vi kan det. Genom att bara säga att antingen så ljuger Putin om precis allting. Eller så ljuger han inte alls. Men ungefär. Ja. Men vi ska väl utveckla det. Ja, men lite grann. Det finns lite att säga. Ja, det gör det faktiskt. Ja, idag är det måndag. Idag är det måndag och det är den 14 mars. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det är fantastiskt. Kan man säga. Kan man. Ni ska ha det största av tack. För det ni gör i det här, det är det som gör hela skillnaden. Det är ni som utgör den förändring som vi alla vill se i samhället. Och det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja, vad egentligen så ska vi börja med börja stå på lite om olika saker. Det finns ju en hel del att prata om idag faktiskt. Det finns en hel del, det gör det. Och det kommer att bli ännu mer. Ja, det kommer att bli fantastiskt. Det tog tid faktiskt. Det kommer att bli alldeles säkert. Jaha, det här med Ukraina. Tänk att vi börjar med Ukraina. Det är ju ett gammalt kärt ämne för dig, du har ju... Ja, lite grann sådär. Du har ju sagt en del om det förr. Ja, lite åt det hållet i alla fall. Mm. Och det skulle rinna in här liksom, och det får man väl säga att det har börjat göra. Det väl, Ukraina har, situationen har påverkat... Hela västvärlden. Ja, till och med det, inte bara i Sverige. Faktiskt, inte bara i Sverige faktiskt. Nej. Hela västvärlden. Liksom, så det är ju speciellt. Mycket speciellt. Mm. Nu har man börjat använda sån här biometrisk data, insamling och sånt här. För att det måste vara för att spionera på de ryska soldaterna. Ja, klart det. Ja, det tror jag. Det måste vara så. Ja, ja. Det känns som att det... Det kan liksom... inte jag håller med liksom Sveriges Radio som jag hörde i lördags där de sa att det är bra med allt det här, det är att man behöver bara titta på en sida. Ja, precis. Jag är på att smälla hår nu. Det är alltså Sveriges Riksradio som går ut och säger så. Ja. Helt fantastiskt. Men du... Hur är det egentligen med Sveriges Radio de här? Ja, det är nog inte så bra du. Jag kommer ihåg vad Farage sa när det gällde västvärldens hårdast kontrollerade media. Han sa någonting om det. Ja, han sa någonting om det. Ja. Jo då. Och jag är absolut beredd att ge han rätt faktiskt. Mm. Ja. Alltså, Donald J. Trump, den förre presidenten, han sa någonting 2016 tror jag. Jo då. Han sa någonting om Ericsson och att de mutar sig in i länder och sen avlyssnar hela sin befolkning. Det sa han alltså under presidentvalskampanjen. Ja, och sen sa han fan ingenting mer om det. Han var president i 4 år, men han sa aldrig något mer om det. Nej, det gick liksom över på något vis. Nej, det gjorde det inte. För han hade ju, men han hade ändå en del säkerhetsrådgivare och sånt som ändå uttryckte att Ericsson var ett nationellt säkerhetsintresse. Så helt gick nog inte över. Ja, jag glömde det. Det kan han ha gjort. Han kan inte komma ihåg allt. Ja. Det verkar vara ett fint gäng det där. Eriksson. Hör du, den andra fina grejen där. Kom dök upp i Skövde helt plötsligt. Ebba Busch ut och åker. Buschtorget åker, ja. Det var ju konstigt. Det kanske inte är så konstigt med tanke på att det är valår och så. Att de är ute och åker. Men, hon vill sänka dieselpriset. Det vill hon göra. Rejält också. Ordentligt, ja. Konstigt det där. 9-10. Den där prisbildningsmekanismen är udda. Mycket. Det är den faktiskt. Mycket, ja. mycket udda. Det är lite grann det där att det är viktigare med någonting speciellt än någonting annat. Det kan inte vara allmännyttan i alla fall. Det är det aldrig. Nej. Det är alltid något annat på något vis. Alltså. Det är någon form av enskild part där. Och den här, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Är det, för vi har ju en demokrati. Jaha. Oja. Det har jag hört. Ja, vi har den bästa demokratin. Jag har hört det i alla fall. Ukrainas demokrati är ganska, den är värd att försvara i alla fall, men inte riktigt lika bra som vår. Nej, efter, precis. Så. Det är ingen failed state och sådär, nej. Nej, frågan är väl om det är en stat egentligen. Ja, precis, det kan man ju säga. Ja, det kan man faktiskt undra. Det är lite mer oklart faktiskt, ja. I det här läget. Men hur är egentligen med det där? Vad heter han, FN... Moon va? Den gamla Banke Moon, ja. Ja. Welcome Mr. Chance tyckte jag. Ja. Inga-Britt Alenius där, ja.
Men han har ju tydligen uttryckt då liksom att Ukraina inte registrerar sina gränser hos FN och sånt där. Det är Sovjet. Nej, just det. Du glömde det där på något vis. Ja. Och om det är så, då är det ju alltså rent juridiskt sett så existerar inte Ukraina som ett land liksom. Nej. Och jag menar, det är ju helt klart också att allting, ja, när Sovjet bröt ihop liksom, så nu är Ryssland då som är arvtagare. Men nu vet ju svenskarna att det är ju faktiskt så att det är ju ett land och det är invasion och det är rått överfallskrig och man mördar hundvalparna och så. Ja, men jag tänkte till exempel när de tog Tjernobyl här nu. Ja. Och då utförde tydligen nationalisterna i Ukraina ett försök att bryta strömmen till Tjernobyl. Mm. Men de är hemska ryssarna, de tog hjälp av en annan diktator i Belarus, ja, just Lukashenko, så de fick ström dit ändå. Det var ju för jävligt. Och sen fick ju då den ukrainska befolkningen tydligen ström och så också. Så ja. Det är ett väldigt konstigt sätt att föra krig på. Mm. Som jag förstår det liksom. Det är den där Tesla-liraren i farten nu igen. Han alltså. Är ju det. Han är för lustig alltså. Han är... Och det där med namnet där, alltså, det där Ericsson Tesla-bolaget som finns där i Balkanländerna. Balkanländerna. Det är konstigt alltså. De brukar vara känsliga med det där med att varumärkesintrång och sånt. Det brukar de absolut vara. De är liksom, har varit lite lättstötta på den fronten. Ja, förut alltså har de varit det. De verkar ha gått över lite med tiden. Ja, faktiskt. Chattar inte lika mycket längre. Nej, inte som man hör och säger. Jag vet inte. Du, i Break It häromdagen så verkar det ha dykt upp något lustigt spel. Ja, strategispel. Ja, eller hur? Ja. Och det där Elon Musk där, han har ju dök upp hos Joe Rogan och så vidare. Och han tycker det här är jättetrevligt spel. Polytopia heter det då. Ett strategispel där du styr och utvecklar en tribe då, eller en stam då kanske. Som du sen försöker ta över världen med. Spelet släpptes redan 2016 och finns nu både på dator och mobilen och kort kommer även att släppas på Nintendo Switch då. Och det är ju väldigt speciellt att ha för ett svenskt litet spel sådär och handla som kommer 2016. liksom, ja, eller hur? Ja. Är inte det konstigt? Ja, lite konstigt, det kan man tycka så. Men ja, hur det än vänder och vrider på det så tycker jag i alla fall att Musk att det där är fan bättre än schack till och med. Liksom. Ja, det är ju lite komplicerat sådär att hålla på och försöka erövra hela världen utan att de märker det. När vi växte upp så fanns det ju ett spel. Sätt en strategi? Ja, risk fanns det också, ja. Precis. Det var ju också sånt där liksom. Ja. Ja, och jag måste erkänna att jag tyckte de var skittråkiga. Ja. Men så var det. Ja, det där är lite speciellt alltså. Ja, strategispel för världsdominans. Ja. Och den sista frågan i den artikeln då. Är den givna då så här, har Elon Musk rätt alltså? Är Polytopia bättre än schack? Ja, jag tycker det, säger den här killen från det här bolaget, Christian Löfstedt, och vi får se om det överlever lika länge då kanske. Ja, jag vet inte vad han menar med det exakt, men ja, precis. Då är det ju så. Det är ju så. Anekdotiskt. Ja. Lite i alla fall. Ja, får man säga. Men ja. Det är ju som det, vad ska man säga? Skapa en tribe som vill ta över världen. Jag vet inte vad han har tagit. Var har de fått den idén ifrån, tror du? Jag tror de har studerat Putin och Ryssland genom historien. Ja, det tror jag också. Ja, det är därifrån. Det totala galenskapen. Liksom. Ja, det känns som att det är grejen. Faktiskt. Jaha, och... Vad ska man säga om det här? Alltså... Department of Homeland Security. De verkar ju bekymrade för extremism här nu. Extremisterna, ja precis. Ja. Och extremt då är som de ser det, det är tydligen att frågasätta det amerikanska valet eller den här covid-19-strategin med Fauci och så. Då är man liksom ett hot då alltså. Ja, visst. Ja, nu vet ju inte riktigt det där, hur det ser ut i grund och botten. Vem är det egentligen som bestämmer i USA, tror du? Det är ju svårt att säga nu, men man får nog börja med att utesluta folk helt enkelt så. Så vi kan börja med Biden då, det är inte han. Nej, det kan det inte vara. Nej. Och inte Kamala Harris heller. Nej, jag tror inte heller. Och jag faktiskt inte Obama heller, va?
Nej, jag tror inte det. Och inte peluser då. Det... Nej, men så. Typ inte. Nej. Och därifrån får man tänka så, varför bestämmer inte de? Vad behöver de som inte de klarar sig utan? Jag vet. Som någon annan har koll på. Kan man fundera på. Det är svårt det där alltså. Skitsvårt. Ja, hälften av USAs befolkning, eller över hälften av amerikanska befolkningen, ifrågasätter resultatet av presidentvalet 2020 alltså. Och det är ju rätt mycket alltså. Det är hyfsat många, det är fler än i Sverige. Ja, men precis. Och de har ju kommit ganska långt i sin opinionsbildning. Ja, i den delen. Ja, men sen är det ju i vissa andra avseenden. Där kan man ju säga att det är... Den är nog lite efterfrågan, släpar. Ja, det går lite segare helt enkelt. Så kan vi ju säga, faktiskt. Och jag vet inte. Ja, de här olika underrättelsetjänsterna och så vidare. En oklassificerad hotbedömning från mars 2021, alltså utarbetad av Office of The Director of National Intelligence, Odni alltså. Och Justitiedepartementet och DHS noterade att våldsbejakande extremister i hemmet som är motiverade av en rad ideologier och uppmuntrande av de senaste politiska och samhälleliga händelserna i USA utgör ett förhöjt hot mot hemlandet 2021. Ja... Det är ju dramatiskt formulerat. Ja, visst. Det får man säga. Men det kanske ligger i liksom själva caset att göra kan, så. Kan ha någonting med tanken om optik att göra kanske. Ja, det skulle kunna ha det i alla fall. Det verkar, man får lätt intryck av att det är mycket som ska tydliggöras här nu. Ja. Och den uppmuntrande effekten av det våldsamma intrånget i US Capital förhållande relaterat till covid-19-pandemin och konspirationsteorier som främjar våld som kommer att sporra nästan säkert några inhemska våldsbejakande extremister att försöka sig åt våldsamhet. Ägna sig åt våld i år. Okej, nu är det ju dataöversatt från engelska. Men alltså det jag tänker också, alltså det var ju... Var det förra veckan eller projekt Veritas? Ja. Var det Washington Post? Jag blev inte han på Washington Post, den här journalisten som sa som det var. Ja, det var Washington Post. Ja, och så liksom, eller var det New York Times kanske det var? Någon av dem i alla fall. Ja. Liksom. Men det, vad fan ska man säga? Och konstigt nog så har vi inte hört någonting om det i svensk media. Det är oerhört jävla märkligt. Ja, det är lite speciellt får man också säga. Det måste bero på att Putin censurerar det. Och sen har vi de här gamla historierna då med IG Farben och sånt där. De kommer upp. Det är inget allt det här kommer att leda till att vi kommer att aktualisera kärnvapenfrågor och grejer och här ihop. Och det har sin rot i... Att människor måste förstå. Med själva kärnvapen, kalla krig och så, det börjar igång där liksom. Jo, visst. Och då måste vi lyfta upp historien baklänges. Det måste man absolut. Kan det vara därför vi har gjort föreläsningarna på det sätt vi har gjort? Nej, det var nog bara en slump. Men den här senaste, vad handlar den om egentligen? Vet man det? Nej, jag vet inte. Var jag med eller? Du borde ju veta ungefär vad det kan vara. Ja, du menar den kommande? Och så sluta sparka på bordet, det är inte läge riktigt. Den vi inte har gjort den, ja. Ja. Ja, det blir premiär imorgon. Ja, det blir spännande och vi åker ju en sväng och håller det här några gånger med avslutning i Stockholm då på ett, jag vet inte om man har gett namn, det kanske inte ska ge det än, helt enkelt. Jag kan lugna oss. Ja, precis. Hur som helst, de här gamla historierna om hur det här grundas och framväxten av det kalla kriget och framväxten av det militärindustriella komplexet i sin moderna tappning, framväxten av underrättelsetjänstkollektivet, det är ju centrala delar i det här. Och möjligtvis har Elon Musk fattat det där. Det är inte helt möjligt. Han kanske känner det. Därför tycker de om det där spelet kanske. Så kan det absolut vara. Eller också är det bara en slump. Så kan det inte vara. Faktiskt. Det är hur jävla tid nu börjar liksom. Ja, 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 ja.
värld. Sluta så, med det slumpandet. Ja, är det? Faktiskt. Det är... Men däremot så kan man, vi ska ju absolut, det där ska man inte glömma. Alltså när det amerikanska utrikesdepartementet, eller individerna i alla fall, uttrycker då att familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Ja, precis. Har vi sagt det några gånger? Nej, fan heller. Du ska inte överdriva så. Du ska vara finkänslig och... Ja, sensibel helt enkelt. Sensibel i ordet, ja, det är dagens ord. Precis. I USA är de ganska sensibla i Michigan just nu. Känsliga. Ja, det är småkänsligt både här. Eller hur? Eller hur? Det är för jävla... Det är ju grisig stämning nästan det där. Mm-hmm. Alltså. Oj. Ja. Jo, nej, alltså exponerandet av valfusket borta i USA där 2020 då, liksom, det, ja, men det kravlar ju sig framåt. Sakta, ja, men eller hur? Säkert och stadigt. Ja. Ja, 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 det hör inte heller sådär skit mycket om. Nej, men gör inte det. Varför inte då? Nej, det är ju för att Putin censurerar det. Ja, det är därför. Ja, alltså. Okej, vad skulle annars vara? Ja, jag vet inte, jag bara tänkte att det kanske var liksom någon sådär konstig anledning. Sådär, och, ja, rädda barnen eller kanelbullens dag eller något sådär. Ja, jag vet ja inte. Det kan vara så. Det kan vara så. Genusdebatten eller... Genusdebatten. Mm. Det kan vara genusdebatten. Ja, kan det vara, kan det vara. Mm. Kan det vara. Det... Jaha. Och ja, som sagt, vi har väl gått igenom det här till och från och fram och bak och upp och ner och in och ut. Och sådär. Och jag höll en liten föreläsning igår faktiskt. Mm. För någon församling på Zoom då. Som satt långt bort därifrån där jag var. Mm. Ja, i det tillfället. Och, det är jävla cool med dagens teknik alltså. Och det är den som förändrar allting. Ja, ja, det är den som gör det liksom. Ja, och vad ska vi säga? Ja, då är det dags för den politiska adeln här i Sverige att ta tag i allt det här. Och börja lösa upp det här hur det ska bli. Va? Ja, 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 visst. Nu är det NATO-sug. Nu är det NATO-sug. Oj, nu, blåter oj, oj. Det, nu blåser det NATO-vindar i landet alltså. Ja, och jag tycker ju Linde är lite rolig då när hon... Vad är det hon säger här? Nu ska vi se. Hon sa något ganska roligt när det gällde NATO. NATO-frågan är något vi diskuterar överallt hela tiden, precis, ja, säger hon. Det är ett direkt citat. Ja, ja, det är lite udda. Ärligt talat, det tror inte jag riktigt på, för det är inte så mycket att diskutera om det. Nej, det, det, ska, inte, det, det ska. Det ska, det ska, det ska, ja, precis. Så... Säkerhetssituationen har förändrats, eller har radikalt förändrats, säger Rultqvist då. Och liksom på sitt förnumstiga sätt. Liksom. Ja, och dessutom, han säger att det är så, men han förklarar inte hur det är så. Ja, det är liksom, precis, vad är det som har hänt ja, här egentligen? Vad är det som har förändrat? Ja, det är ju det här fruktansvärda anfallet alltså som ja. Vi har hört talas om. Som vi inte riktigt litar på fullt ut att det är som de säger faktiskt. Nej, de skulle kunna skarva lite faktiskt. Lite grann. Det kom ju en fantastisk liten film igår på Aftonbladet. Det var alltså en dam som stod vid Eiffeltornet i Paris. Eller ja, en bit ifrån så de var bakgrunden. Och helt plötsligt då så kommer en massa bomber och grejer och barnen skriker och bla bla bla. Hej och. Men vänligt nog så skrev ju då Aftonbladet att det var ju en fejk liksom. Ja. Men, det är ingen annan som skulle kunna fejka. Nej, man kan faktiskt bara fejka just i Frankrike. Ja. Mm. Det är det enda det är stället sant. Det går att fejka sådana saker. Det är sant, ja. Ja, med terrängen. Jag ska inte bli för långrandig om det, men... Ja. Och nu bjuder alltså utrikes- och försvarsministrarna in till överläggningar med övriga partier. Och det kan även frågan om NATO-medlemskap komma att tas upp, alltså. Och ja... Det är ju lite, och de vill inte riktigt svara på det här alltså. Mm. Och säger så här gör man också då. Man ska inte tolka det på något annat sätt än att vi nu inser och anser att det säkerhetspolitiska läget har förändrats i och med invasionen av Ukraina. Då måste vi göra en kompletterande säkerhetspolitisk analys, säger Linde. Och ja, vi ska inte dramatisera och pressa fram någonting. Det som ska göras är en analys av läget, säger Rultqvist då. Ja. Mm. Det får han säga om han vill. Det får han säga, ja. Jag säger så här, i alla fall. Det var ju bara några år sedan som Magdalena kallade till presskonferens och sa att nu ska vi lägga 2% av BNP på lustigt nog samma mål som NATO. Och jag kommer mycket väl ihåg hur Stoltenberg då för inte alls så länge sedan varskodde rätt upp och ner att... En dags varsel så? Ja, ja visst, det går över natten för Sverige att bli medlem i NATO. Mm. Alltså, det verkar som papperna är redan klara och så är bara signa. Ja. Så.
Ja. Men vem vet, de kanske inte går med. Det finns inget slutdatum för när den kompletterande analysen ska vara klar alltså. Mer än att det måste vara ganska snart. Det är en planeringshorisont som heter duga. Ja, myndigheter, forskare och ambassader och andra ska också bidra med underlag till diskussionerna. Dessutom ska riksdagspartier få ha synpunkter på hur analysen ska göras. Och som sagt, det är ett stort steg det här. Kom igen, nu måste vi vara lite seriösa. Ni är seriösa. Ja, jo, fan. Ja, grovt seriösa. Ja. Det där är ju vad det är. För de som tycker det verkar konstigt så är det ju inte ett jävla dugg konstigt. Det är helt klockrent helt enkelt. Det är fantastiskt. Och det här med sensibla stämningen då i vissa delstater i USA. Det skulle ju kunna ha bli någon form av påföljd där som så att säga konvergerar på något vis. Alltså det, inte helt otänkbart. Nej, nej men eller hur? Det skulle kunna bli så faktiskt. Man känner liksom lite feeling i luften nästan. För det. Ja, eftersom vi är så sensibla så uppfattar vi det. Ja, men precis. Alltså, vi är empatiska. Är det samma sak som sensibel empatisk? Ja, empatisk är lite, då är man dubbel. Det är dubbelt så bra. Jag har inte riktigt nått den nivån här. Okay. Men sensibel är jag. Oj. Ja, just det. Oj. Ja, det där med ekonomin, det börjar vi få liksom utslag på kroppen av att tjata om. Faktiskt. Och när Kamala Harris börjar förklara varför man har inflation och stigande drivmedelspriser. Och ja, då känner jag att jag längtar efter en griffeltavla som någon drar naglarna på. För det är ett mycket skönare ljud än när hon faktiskt håller på nu. Alltså, det är ju... Det är... Ja, det här med... Att det allmänna betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Det är, jag tror vi har sagt det. Ja, jag har hört det någon gång. Ja, precis. Mm. Att Kamala Harris nu håller på och beter sig på det här viset, det är ju liksom... Ja, det är fan inte klädsamt. Alltså. Det är ju värre än Jan Guillou och Anders Lindberg och det här gänget tillsammans. Och det är illa. Och det har alltså... Det är riktigt illa, men... Vi är... Ja, det är speciellt nu helt enkelt. Ja, jag har aldrig upplevt det. Ja, Alex Schulman till exempel. Och om, det här är ju ett sånt praktarsle, höll jag på att säga. Men praktexempel menar jag. Praktexemplar. Ja, precis. På alltså, allt som är dåligt i det här landet. Ja, men lite inte grann minst sådär. Fast nu är det ju faktiskt så här enligt Alex Schulman i Dagens Nyheter då. Så tycker han då att, ja... Det här är liksom helt annorlunda nu, utan nu enar sig Sverige i det här och ja, till och med Jimmy Åkesson gör nu sällskap då med ja, de här högerextrema politikerna i Europa och förkastar då Vladimir Putins insatser då som enligt deras förmenande alltså i någon form av invasionsföretag alltså. Och inte alls någon sån här kirurgisk insats som går ut på att eliminera det här biokemiska labb då, eller det har jag inte hört talas om, men jag följer bara svensk media. Så ja, nej, men det sägs ju så alltså, men det är oklart. Alltså, ätligt heter det någonting med Kina också, eller sådär, med Y där och så. Det var ju Donald Trump sa något om det där. Han var säker på att det kom China från... Kom, virus, var det var någon jävla covid... Ja, covid, ja det var någon covid covid va, tror jag heter det. Ja, det kom väl från det där, den Kina sa han. Så sa ju han. Så han. Men han är ju fan orange och dum, så det... Men så, ja. Ja, jag vet inte. Nej. Precis alltså. Ja. Alltså kontext... Men sen också, när det gäller Åkesson här liksom, han tar avstånd liksom, vad fan kommer det som en överraskning för lille Schulman eller? För det var, så vitt jag kommer ihåg, så var det innan det här militära företagsamheten som Ryssland har visat nu. Som SD sa att gränsen gick för dem vid samarbete med Ryssland. Ja. Ja. Så men, det kommer ingen som... Ja, nej, jag vet inte alltså. Det är jättekonstigt. Här har vi nu kontexten enligt Schulman då. Ja, vet du på svenska, inte Schulman alltså. Ja. Ryssland invaderar en europeisk demokrati.
Förvandlar nu metodiskt Ukraina till ruiner, mördar tusentals civila, hundvalpar, gråtande barn och kvinnor. Nej, inga hundvalpar, men ändå. Barn, kvinnor och gamla. Ja. Den kontexten är så pass tydlig att till och med Jimmy Åkesson nu säger att han inte längre har problem med att välja politiker i Europa. Alla de gamla ryssvännerna tar kraftigt avstånd från Putin och plötsligt liknar det europeiska politiska landskapet något som väl inte kan beskrivas som någonting annat än rent totalt samförstånd. Och ja, vad ska jag säga egentligen? Det är, i Sverige är enheten så kompakt att man blir nästan rörd. Jag missuppfattar det här. Alltså. Vi var väl på en bjudning i lördags, du och jag? Det var vi. Ja, där var det jävla ingen enighet. Nej, vi har inte påstått. Och då var det ändå utlovat från min sida att det skulle inte diskuteras politik. Mm. Och vad säger damen? Jo, nu måste vi prata politik. Vi pratar om Ukraina. Och sen gjorde hon det. Och vi andra, vi borde, vad ska vi säga, vi insåg väl att det var inte så stor del att säga så mycket helt enkelt. Hon var inte mottaglig. Nej, hon blev inte gladare när vi sa något heller. Nej. Så det var bra med det. Ja, alltså det, ja. Ja, så, ja. Socialdemokraterna säger att Sverige är beredda att hjälpa ukrainska flyktingar som kommer hit. SD som hävdar att Sverige varit fullt sedan 2015 öppnar nu sina hjärtan. Ukrainska flyktingar är välkomna. Aldrig tidigare i historien har Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna delat flyktingpolitik som nu. Kan det vara så att den här katastrofen ändå har något gott med sig? Kanske är detta krisen som gör att polariseringen äntligen minskar. Alla tycker lika, alltså fantastiskt. Alltså. Vi tittar på Putin och alla är överens. Från höger till vänster och säger han är en skurk alltså. Ja, ja men vänta nu här lite. Ja. Vad händer med, alltså det är ju som, vi har ett bra inlägg här uppe, just det här. Det här, från Reine Evensson. Love and Light, Barncancergalor, Friends, Rädda Barnen, Röda Kors, allas lika värde, rätten till 50 år, Pride, Cancer, Ryssa, död åt Putin. Mm. Allas lika värde. Ja. Alltså det påminner, du kommer ihåg när vi var Almedalen. En massa regnbågsmänniskor, de körde Pride-tåg och det var jalla jalla kärlek åt alla, ända att de gick förbi Sverigedemokraterna, då var det fan ingen kärlek åt alla. Nej. Och så gnällde alla på mig för jag och så sen fick du skulden på allting som vanligt, men det ska du ha. Jag har du fan gjort det förtjänt. Ja. Men nu är han en skurk i alla fall då. Ja. Det låter kanske det fånigt eller självklart, men jag tror det är viktigt alltså det här. Ja, vi står på gemensam mark och ett äpple är ett äpple igen alltså. Äntligen. Nej, jag vet inte, kanske han har ljugit någon gång den här. Jag har ingen aning. Alla futtigheter vi bråkar om känns plötsligt så meningslösa. Vi har ett hot emot oss och det hotet enar oss alla. Exakt hur ser det där hotet ut? Yttre fiender, det är grejer. Ja, det är alltid bra alltså. Men du menar mer hur det ser ut i sak, det här hotet? Ja. Ja, det ser inte bra ut. Om man vill se det som ett hot. Man kan väl säga så här. De som ser det som ett hot har faktiskt en väldig anledning att göra det. För de har gjort så jävla mycket skit. Ja. Ja, men så kan man det kan man göra. Men de som inte har gjort lika mycket skit är inte lika hotade av det som sker här nu. Och Magdalena Andersson, hon har nog begripit vad som står i farstun. Får vi verkligen hoppas att hon har. Och därför vill inte hon gå med i NATO. Kan vara så. Mm. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig tider som de här faktiskt. Det är, ibland kan det bli riktigt dåligt, tror du inte det? Det tror jag. Ja, riktigt jävla. Men det är också så att nu är vi i en situation liksom där det måste bli riktigt dåligt för många för att det är det som blir bra. Ja, men precis. Så. Hur konstigt den låter så är det så. En demoskopundersökning som genomfördes efter att kriget inleddes visar något intressant. Sverigedemokraterna backar, vänstern backar, Socialdemokraterna ökar till nivåer de inte har haft sedan 2014. Ytterkantspartierna gynnas inte när Sverige plötsligt är hotad. När vi svenskar blir trängda söker vi oss närmare varandra. Ja, precis. Vi rör oss mot mitten och kurar ihop oss där tillsammans. Det är förfärliga tider. En kris som kan utvecklas till något fruktansvärt. Men det finns något oerhört hoppfullt i att vi står enade i den här situationen då. Men det är lite grann som det är lite lämmelvarning där, va? Jag tänker mig på igelkotta faktiskt, men vi lämnar det bra också. Bra också, det är full fart över stupet på allihopa. Men just det, och det är ju en gammal liknelse. Vi tar bort andra världskriget med alla de utrikesminister där
som tyckte det. Christian liksom. Günther. Ja, alltså, du menar när Per Albin Hansson, han var statsminister. Ja, okay, vår beredskap är god. Ja, men det var ju det också när de kommer. För då är det som en igelkott. Ja, ja, visst så. Då har vi taggarna utåt. Då var det Christian Günther med stor säkerhet. Alltså. Ja. En exponentiell, eller en exponent för svensk lynnesart. Tyckte då Torgny Segerstedt i Göteborgs sjöhandelsstid. Precis. Men det var väl inte någon sån där stort beröm, så vitt jag tolkar det i alla fall. Nej, jag det tog inte det. Som en komplimang. Nej, det var nog inte menat. Ja, det var också som ett avskräckande exempel för intellektuellt övermod, la han till då också. För befolkningsvidkommande. Ja. Och detta är alltså 70 år sedan, och fan det blev bättre. Jo. Jävligt mycket bättre. Jävligt mycket bättre. Men det har det faktiskt blivit. Ja, jo. Det är som vanlig perspektivfråga. Jag kan argumentera för bägge sakerna faktiskt, om det är så. Jaha, och brittisk studie läkemedel har förorenat nästan alla världens floder. Det är ju konstigt, ett läkemedelsbolag. Ja. Men de verkar ligga dåligt till. Ja, jo, men det kan man väl säga. De har ju lite grejer att vänta sig, och det är inte mer. De senaste 500 åren så är allting uppbyggt på droghantering i grund och botten. Det börjar liksom, det börjar liksom opiumgrejerna här. Så. Jag menar, André Oskar drar igång sin jävla bank, det är knarkpengar han drar igång dem. Ja. Och än idag liksom den... Ja, men det var inte förbjudet på det sättet. Nej, alltså. men jag läste också här om sisten så att i USA då, den största lobbygruppen är läkemedelsindustrin. Och jag med, det var miljarder dollar de hade varje år att lobba med. Liksom. Ja. Och ja, det är droger det också. Nu har de gjort en lag. Liksom. Ja, men det här håller på att gå snett i alla fall för den djupa staten och de här mediejättarna då. Mm. De etablerade. Det går inte längre. Ingen tror på den här skiten. Mm. Och dessutom är de då naturligtvis tvingade att hålla på som de gör nu. Och det kan man väl säga är... Ja. Mer eller mindre pinsamt uppenbart. Mm. Sådär. Och i Dagens Nyheter idag så har man dragit till ordentligt här för att göra det här. Då skriver man så här, dyrare mat gav oväntat hög inflation har man på första sidan. Ja, den är lite småtung. Jaha. Det där med möjliga konsekvenser och... Jag skrev en kommentar där faktiskt. Jag skriver så här. Så dyrare mat skapar alltså ett inflöde av betalningsmedel i det valutafinansiella systemet. Där ser man. Ja. Det hade jag ingen aning om att det var så det gick till faktiskt. Men det är bara att höja priset på mat så finns det mer pengar i systemet. Ja. Det är vad han säger, den här von... Ja, von vad han nu hette. Von skit hette han. Von Sett. Von Sett hette han. Ja. Det var samma sak. Ja, lite grann va? Ja. Åt det hållet i alla fall, skulle man väl kunna säga. Ja, det när det gäller det här gamla, när... Nu kan man säga så att Donald Trump har ju liksom sagt allting han ska göra i princip hela tiden. Va? Det är bara liksom att de markörerna har så att säga passerat tämligen obemärkt och blivit betraktade som utslag av hans orangea hår. Ja, ungefär så. Och därför är de ju nu då, så här, det här är ju någon YouTube, det är ju det mötet de hade med NATO där då, för 2018 och så här. Det är väldigt okej att titta på det nu. Mm. Är det? Det är ju. Faktiskt. Det verkar precis som man hade planerat det här innan någonting. Alltså. Det verkar som man hade någon idé om någonting. Som innan han tog det här jobbet. Ja, faktiskt. Det kan det vara sant. Alltså. Och man får nästan intrycket av att man har vetat det här, precis som ryssarna har vetat det här. Jag kommer inte ihåg om jag har sagt det på någon mys eller inte, men i alla fall det är som det här, man har vetat om det här med de här kemobiolabben då sen 2014 och haft dem under uppsikt hela tiden. Och det innebär ju att planeringen för det här, det har man ju gjort två dagar innan då liksom, eller sådär kanske, eller mycket längre. Ja, men så, det här kommer ju naturligtvis att koordineras med en massa andra insatser som ska göras, för det handlar om ett folkbildningsprojekt på global skala och det handlar om ett motstånd som kallas för globalister. Och de här globalisterna har tillskansat sig kontrollen över telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen i en jävla massa länder. Mm. Inte en enda jävla diktator under förra århundradet kunde räkna ut att han skulle ha kontroll på det här själv. Det är ju fan konstigt. Ja, alltså. Idioter hela högen. Ja.
så smarta som de kunde krafsa sig hela vägen upp till att bli diktator. Men inte så smart så de förstod att det var bra att kolla på. Det är ju konstigt alltså. Ja, ytterligt märkligt faktiskt. Ja, det får man nästan säga. Och det är det som kommer till mitt sinne så här, när man tänker på dem. Då tänker jag fan på Shahen av Iran faktiskt. Och det han sa. Han ville inte ha mer makt, nej. Nej, han ville inte ha mer makt än den svenske kungen. Ja, men det kan man ju säga. Det är väl inte så och Serafimen fick han också. Ja, precis. Hon åkte till NK och handla. Ja, den kände, den har sån här Kröntus logisk nog med Serafimen. Ja. Det var fler. Det var fler. Torsten Notin, till exempel. Han fick också det. Jaha, Morgan är ju en riktig kanonkille. En kanonkille är Morgan. Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag han är. Ja. Ja. Men det han inte har i reslighet, det tar han leende i bredden. Nej, det vet jag inga om faktiskt. Men lite undantagslagar och expropriation och så här. Det verkar ligga nära till hans numera. Och så ska han ha då en riktigt goldingsuppmuntrande lagstiftning. Tycker jag med. Det tycker jag också. Ja, man får ju känslan av att... Det är ju inte ofta jag har hållit med honom här så länge han har varit i farten. Så, men man skulle ju kunna säga att om folk vill så att säga, klara sig undan påföljder och sådär och kanske inte är fullt så skitiga ända upp i armhålorna. Då gäller det väl att snacka ner varandra här. Men det kommer ju liksom inte att gå och skjuta på det här hur länge som helst. Nej, du. Det gör det inte. Man kan nästan säga att det liksom är kalkat för det här nu. Mm. Det är svårt att se någonting annat. Alltså. Ja. Kronvittnen innebär att brottsmisstänkta kan få ett lägre straff om de hjälper polisen att utreda andra personers brott. Något som kan bidra till att bryta tystnadskulturer i de kriminella nätverken och då lösa svåra brott. Ja. Ja. Visst. Men en hel statsförvaltning ändå. Alltså. Det är också, det är liksom, jag tänker ju mer på de nätverken. Ja, det gör jag också faktiskt. Jag är inte så mycket ute i förorterna eller på hojklubbar när jag läser det där i skallen. Utan... För är det så att vi ska med i NATO så vet inte jag exakt om... Då har ju liksom, finns det ju en rad olika klausuler som reglerar det ena eller andra. Till exempel så kan man ju inte ha liksom... mer eller mindre ett laglöst land, en havererad stat med. Det går ju inte. Nej. Det kan man inte. Det kan man inte. Det, fan, det. Det går ju inte. Alltså. Och fördelen med att gå med i NATO är ju då att då slipper USA invadera oss. Ja, precis. Det är ju bra faktiskt. Det blir så stökigt med invasionen. Ja, nej, det går inte att säga så mycket om då. Alltså. Mm. Och ja, men skulle det bli lite valfuskdiskussioner i det vidare så då ser det ju intressant ut det här. Oförrörd faktiskt, det är en rejäl soppa som håller på att tillreda så här, som ska avsmakas nu. Ja, men precis alltså. Och då har vi ändå inte, då har ju Kina ändå inte börjat hantera Taiwan ännu mer öppet, va? Ja, lite mer öppet. Ja, lite mer, men jag menar liksom att de har inte skickat in sina arméer. Precis, och de tänker skicka in sina arméer för att göra precis samma manöver som man har gjort i Ukraina. Kommer kineserna göra, då kommer ju världssamfundet kommer ju inte reagera på något sätt lika i det. Nej. Nej. Och jag menar här, det blir intressant att säga, här finns ju ändå en russofobi då som liksom har matats in i folket under sekeln. Men vi har ingen kinesskräck på det sättet. Och kommunistskräcken funkar inte heller så där. Nej. Så jag vet inte fan hur de ska... Ja, jag vet inte. Men han är bara galen och diktator, Xi förmodligen. Det är väl där de hamnar. Ja, lite grann så där liksom. Är det ju så. Och det är därför då som Putin och Xi kommer lite schysst över den. De är lika tokiga bägge två. Exakt alltså. Det är ju egentligen bara vi som i Sverige som är någonting att ha. Ja, liksom, som förstår saker och ting. Och, precis, alltså vi är jättebra. Alltså. Jag menar, är man en humanitär stormakt så är man det. Faktiskt. Jaha, vad ska vi säga? Ingenting är alltså planerat, det är en ren slump alltihop alltså. Och stacklet finns inte, de gör som de vill alltså. Och vad ska man säga, det här är en underbar artikel idag i Dagens Industri faktiskt. Lite småtjusig. Ja, jag vet inte, det är väl kanske, den här säger ju alltså
precis så mycket som behöver sägas. Alltså så matar Sverige USA med info om SEB och Swedbank. Det gäller alltså de här vaskade stålarna igen då. Det är inte riktigt klart där. Det är inte riktigt färdigt haft med nej, det. Nej, precis. Alltså, jag drog till med tada där också. I december 2020 kunde Dagens Industri berätta att USAs justitiedepartement och den federala polisen och en federal åklagare utreder de baltiska penningreserverna i SEB, då Swedbank och Danske Bank. Till grund för utredningen ligger misstanke om penningtvätt och bedrägeri enligt vad DI då rapporterade i alla fall. Men uppgifterna kom från källor som hölls anonyma på grund av ärendets känslighet. Nu har DI tagit del av dokument som förutom att bekräfta de här uppgifterna även ger en insyn i hur svenska justitiedepartement och åklagarmyndigheter sedan i slutet av 2020 har försett USA med ett omfattande material från SEB och Swedbank. Ja, och bakgrunden är att USA i juni 2020 begärde rättshjälp från Sverige med anledningen av den här amerikanska förundersökningen mot Danske Bank, Swedbank och SEB. Enligt begäran gäller förundersökningen brott mot USAs lagar, inklusive men inte begränsat till penningtvätt och bedrägeri, alltså money laundering. Och så vidare då. Utöver nämnda förundersökningar pågår även utredningar mot Swedbank vid ytterligare tre amerikanska myndigheter enligt vad banken uppgav i sin bokslutsrapport för 2021. Security and Exchange, alltså SEC då, Office of Foreign Assets Control, OFAC och Department of Financial Services i New York alltså. Begäran om rättshjälp från USA landade hos Riksenheten mot internationell organiserad brottslighet Rio vid åklagarmyndigheten. Där har åklagare i drygt ett år försett svenska justitiedepartementet med material från SEB och Swedbank som därefter vidarebefordras till justitiedepartementet i Washington. Det är alltså samma justitiedepartement som har Ericsson under tummen. Och det kan ja, man... de har nog inte två stycken. Nej, borta, det är inte två Ericsson, det är ett bara. Nej, jag menar justitiedepartementet. Alltså, du tror det? Ja, nej. Nej, jag tror bara okay, de har ett. Ja, visst. Ja, hittills har Sverige skickat 17 separata sådana försändelser till USA enligt handlingar som DI tagit del av. De måste ju ha skrattat när de skrev. Det är roligt att få skriva en artikel, tror jag. De tycker. Det har främst bestått av lagringsmedier som hårddiskar, USB-minnen, men det finns även försändelser med mer oklara beskrivningar som teknisk utrustning. Ja, vad ska jag vet inte, vad kan det här röra sig om? Men det blir bara bättre alltså, för det här är ju liksom en... Det, säger allt ska jag faktiskt tala om alltså. Mm. Och ja, alltså egentligen den, ja, så här, vi kör vidare så här. Den som praktiskt ansvarar för USAs begäran är åklagaren Arne Fors vid åklagarmyndighetens Rio-enhet. Amerikanska myndigheter kommer in med en begäran om rättslig hjälp där de begär utredningsåtgärder i Sverige och då samlar vi in det material, säger han då, om åklagarmyndighetens roll alltså. Och Arne Fors bekräftar att USAs begäran omfattar tre banker och att det material som Sverige skickat till USA härstammar från de två svenska, SEB och Swedbank. På frågan om USAs brottsmisstankar nämner han penningtvätt. Det brott som jag känner till är money laundering, alltså penningtvätt i Sverige. Sedan verkar de ju ha lite andra bestämmelser som vi kanske inte har exakt samma i Sverige, säger han. Alltså, säger han det? Han det var ju förärligt. Det är mycket det kan speciellt. Det kan visa sig vara alltså. Ja, men det kan ju vara det. Och, ja... Det är liksom Arne Fors uppger ju vidare då att det inte används några tvångsmedel, exempelvis husransakningar, utan att bankerna frivilligt lämnat över det material som USA har begärt. Ja. Ja, samarbetsvilligt ja, fint. Jag har alltså pratat med de amerikanska åklagaren om behovet av husransakan, men den amerikanska åklagaren såg inget behov av det, säger Arne Fors. Och nej, gör inte den amerikanska åklagaren det, så gör han ju inte det. Nej, han gör ju inte det. Och det är nog inte för att han är lat eller dum i huvudet. Nej, han ställer rätt frågor efter rätt material egentligen. Och eftersom de märker att de frågar efter rätt material så vet de att det är ingen idé att mörka. Nej. För att de vet mycket väl att de har redan allt material. Ja, och det, för det är det gamla vanliga. De ställer inga frågor som de inte har svaren på. Och nej. Och fan, tar de inte de svaren stämmer som du ger. Ja. Liksom, det, men så är det ju. Ja, det skulle ju kunna vara så att de avlyssnar de här jävligt länge alltså. Nej, det tror jag, för det får de inte. Nej, just det. Så det, så det är inte så att de bara håller på samlar in den rättsliga grunden just nu.
Men någonting som slår den lite grann också i det här tycker jag faktiskt, det är liksom att vad är Ekobrottsmyndigheten och vad är Finansinspektionen och allt detta? Varför inte håller inte de på med det här? Nej, de borde ju göra det, men ja. De är så jävla bra så de behöver inte. Nej, Ekobrottsmyndigheten nämns ju här lite grann här faktiskt. Ja. EBM då som väckte åtal i början av januari 2022 mot Bonnesen då. Ja. Men det där i så fall, om vi säger som så här då, att det här kom ju upp då, men det hade ju så att säga varit i säck innan det kom på sig för länge sedan, och att Bonnesens rättegång inte är igång, och att Olsson där är tvärsäker på att det blir ingenting av det här. Advokaten, ja. Mm. Skulle det kunna vara så att hon har snackat med dem lite? Innan de har gjort de här kronvittnelagarna. Det är ju som sagt, det var inte de lagar, det var ju inte de lagarna det handlade om, de här, utan här var det amerikanska lagar som kunde vara lite annorlunda än de vi hade i Sverige, va? Man kan faktiskt dra det så långt med Bonnesen, och nu säger jag inte att det är så, men man kan faktiskt dra det så långt att hon kom in i det här med ett givet syfte. Det skulle man kunna tänka som var väldigt konspiratorisk. Ja, ja visst, men det är inte jag. Så därför tror inte jag det. Precis, alltså. Hon är liksom en skådis från början kanske. Det skulle kunna ha varit så. Ja. Det är en tanke man i alla fall kan. Ja, men lite grann sådär lite, alltså. Faktiskt. Ja, det här tar ju väldigt lång tid i alla fall. Och ja, Bonnesen där, det är ju svår historia alltså. Ja, hur kan det gå alltså? Vi är helt osäkra. Helt osäkra. Ja. Men igen, det är lite intressant här igen. Här då, för då kommer ju liksom då Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionen här lite på slutet, jag tycker. Och det som slår den, det är liksom att ja, de verkar med och de har gett böter då till Swedbank där på 4 miljarder sådär. Men de verkar inte ha någon kontakt med jänkarna. Verkar liksom, ja, ni får lägga vad ni vill då. Ja, men lite, jag fattar inte det där liksom. Ja, det är lite udda alltså. De verkar tänka mer på sitt och inte på vårt som de ska. Jävla typ. Eller hur? Ja. Ett jävla otyg det där alltså. Ja, hur som helst, PM Nilsson, han är i farten som vanligt då i Dagens Industri. Och kriget i Ukraina kommer att bli historiskt fiasko för Ryssland, skriver PM Nilsson. Som är en mycket stor militär strateg faktiskt, det har jag hört talas om. Och på Dagens Industris ledarsida, han beskriver landet som en ekonomisk dvärg med en överdimensionerad krigsmakt och tror inte man ska överskatta lojaliteten från Kina. På längre sikt har Ryssland ingen chans i kraftmätningen. Den avancerade vapenteknik som väst nu hjälper Ukraina med är en spegelbild av demokratierna, alltså de fria marknadsekonomiernas styrka, skriver PM Nilsson då. Och han har ju rätt på sätt och vis. Den vapenteknik som väst har nu är en spegelbild av demokratierna som har fritna marknadsekonomiens styrka. Mm, precis. Mm. Och den visar sig alltså vara klenare än en annan ledning som Ryssland har haft för sin vapenteknik. Nej, men det är ju fantastiskt. Och jag menar, så vitt jag har förstått liksom, så är vi alla hyfsat jävla överens om att de med de mest utvecklade vapnen idag, vapenteknik, det är Ryssland. Ja. Jag menar, har PM missat detta totalt? Det är han och Kilo och Kylman och jag menar, det är ju ett under att de fortfarande kan andas. Ja, precis. Jag undrar hur jävla hårt det där stacklet sitter på då. Ja, och det här är ju så som det är nu bara. Och den opinionsbildningsmässiga uppbyggnaden för den kinesiska interventionen i kem- och biovapenverksamheten i Taiwan har ju börjat nu öppet. Och kineserna är ju inte sådär skitnöjda längre och hävdar nu att USA vill inte ha fred i Vietnam heller, höll jag på att säga. Men det kommer vi till senare. Mm. Ja, på föreläsningen till exempel. Ja, precis. Propagandakriget mot USA har ökat avsevärt i statskontrollerade kinesiska medier med anklagelser om att Vita huset inte har som syfte att jobba för fred i Ukraina samt påståenden om en växande spricka i de diplomatiska relationerna mellan USA och Europa. USA som ser ut att stå på Ukrainas sida bryr sig i själva verket inte om att återskapa fred i Ukraina, skriver Global Times då, en av Pekings främsta propagandamegafoner, drar man till mig också i en nyhetsartikel som referens till flera kinesiska akademiker. Och man kan väl vara lite ärlig och säga så här att amerikansk trupp på ukrainsk mark tycks gå svårt, va? Mm. De verkar inte få dit några. Nej. Vad kan det bero på?
Att det inte är tänkt att de ska få dit några, naturligtvis. Ja, men det verkar ju som att de reguljära förbanden verkar inte. Varför kör man inte bara dit dem och kör in och kör över? Ja, det har man gjort för. Ja, men det gör man inte nu. Inte nu, är det något fel på befälsordningen, tror jag? Är det musvasken som krånglar? Han har förstoppning. Kan vara så, kan vara så. Kan vara så, kan vara så. Vi vet inte alltså. Ja, vapenvila är inte i USAs intresse. Men mycket viktigt för Ukraina. USA vill uppenbarligen inte se Ryssland att Ryssland och Ukraina når en kompromiss, säger Kui Hongyan, chef för Europastudier vid China Institute of International Studies, en tankesmedja kopplad till Kinas utrikesdepartement och då till Global Times då. Samtidigt att statskontrollerade kinesiska medier börjar vidare rapportera olika obekräftade teorier från ryska medier om att USA experimenterat med coronavirus och utveckling av biokemiska vapen i Ukraina, vilket DI har rapporterat om tidigare om att de har börjat spekulera om, men det finns inga belägg för de där tokiga fantasierna. Nej, i Sverige är det obekräftat i alla fall. Ja, det är det. Så kan vi säga. Ja. Ja, mötet där i FNs säkerhetsråd, det passerade liksom bara. Ja, visst. Ja, det var väl så. Och sen är jag med, och Sverige är ju en auktoritet på området. Vi känner ju en Novichok liksom där. Ja. Ja. Liksom lite hur som helst. Men precis där, alltså. Och som så, sagt, i Taiwan så ser det ut att kunna finnas exakt samma verksamheter. Ja, hur skulle det ens kunna vara på någon annan sätt? Och den här gensaxen tycks ha varit flitigt använd. Det tycks så. Och den har ju oronat vår kära Arne i över 20 år. Dessutom är det ju konstigt. Trots att han tycker om elpriset, men ja, förra eller förra året. Ja. Men Arne har oroat sig länge. Ja. Men nu har han slutat med det då, eftersom de har fått Nobelpriset. Ja, så kanske. Så kan det vara. Ja, relationen mellan USA och Kina surnade ytterligare under helgen efter att amerikanska myndighetskällor uppgett att Ryssland har vänt sig till Kina för att få militär utrustning till kriget, vilket de rapporterade om sent på söndagskvällen. Kina kommenterade och sa att de kände inte till det. Ja, jag läste det också. Det var... Men de ljög förstås bara. Klart de gjorde. Ja. Ja, det vet du väl att kineser ljuger. Ja, men andra som ljuger mer än kineser, det är ju ryssar. Ja, precis. Kom igen nu, du är svensk. Uppgifterna blev kända dagen innan Jake Sullivan reser till Rom för där träffas kinesiska motparten Yang Jiechi på måndagen. En talesperson för Kinas ambassad i Washington sa till Reuters att han inte kände till någon begäran om militärt eller stöd från Ryssland. Alltså. Jävla ljugpott då. Ja, det tror jag också faktiskt. Det är bara så alltså. Ja, det är en hel del med det där. Och nu kommer UFO:na snart, såg jag. Ja, alltså de har jag väntat länge på nu. Jag tror de skulle komma under covid-tiden nästan när man börjar tröttna på den. Då får fan skicka in lite aliens så det händer då. Ja, en annan rymdödla kunde det komma i alla fall. Ja, tycker jag nog. Eller Rothschildare. Ja, jo, men alltså de måste väl komma in. Vi har en alternativrörelse. Sen behöver väl också något så sysselsätts sig för mig. Ja, alltså, men jag vet inte om de tröttnat totalt om det. Jag vet faktiskt inte, men jag hörde inte av dem så mycket längre. Så jag vet inte, men de pratar ju inte om sådana här saker, så då är det liksom inte mycket att... Nej, men ska de byta ämne då och ägna sig åt liksom. Ja, men till deras försvar, eller försvar, så kan man säga att det är inte så många andra som pratar om ämnena heller. Inte på det sättet som vi gör i alla fall. Och det är ju lite tragiskt, kan jag tycka, faktiskt. Jag hade gärna sett att fler gjorde det. Prata om de här sakerna. På en faktabaserad grund. Och sluta prata om massa jävla rymdödlor och grejer. Jag säger att det kan finnas rymdödlor, men så länge inte de visar sig så tänker jag liksom strunta i dem. Nej, men det är svårt det där i längden. Man blir trött om ödlorna. Ja, det blir sådär alltså. Ödlor är tröttande. Jaha, och vad ska vi säga? Vi kan säga att på tal om ödlor så har vi Jan Guillou här. Och han gör alltså sällskap med PM Nilsson och Schulman och hela den. Alltså de spikar in sig i sådana små hörn nu så... Ja, jag vet inte. Det är inte mycket plats kvar för dem. Ja. Utan att göra anspråk på förmåga att se in i Putins hjärna, en numera förvånansvärt ofta åberopad talang i västerländska medier, kan man också tämligen säkert måla upp hans vision av segern i Ukraina. Ja,
Ja, men han givet då att han inte... Ja, men så här. Redan inom ett par dygn skulle således huvudstaden i Kiev vara intagen. Ukrainarna har lagt ner allt motstånd. Den ukrainska statsledningen var tillfångatagen och ersatt med rysk lydregim. Och därefter återstod bara att organisera seger och enhetsparaden på Kievs huvudgator inför jublande folkmassor och stora barnskorv med blommor i händerna. Har Putin sagt att det är så han vill ha det? Är det någon som har hört Ryssland säga att vi går in i Ukraina här nu och vi räknar om 2 veckor ska vi ha tagit hela skiten? Och... Ja, han har sagt någonting om avnazifiering och denazifiering och militarisering. Och, ja, avmilitarisering. Men han har inte sagt någonting om att han ska erövra Kiev. Och barn och blommor och, nej, och parader på gatorna. Och... Men vi får väl ändå ge Gelo lite grann då, ja. Att han är ju skönlitterär, skönlitterär författare liksom. Så han, Putins uppvaknande måste ha varit brutalt, säger då. Inte din improvisering så säga. Jag vet inte faktiskt om det är han själv som säger att det här kommer bli brutalt, för han har ju för fan haft fingrarna i både... Han har varit lite, med länge hela tiden. Så, och det kommer ju fram nu alltså. Och därför får han ju också stå där han står här nu och göra det han gör. Ja. För han har varit med ett bra tag. Och han har fan inte varit rätt på bollen någon gång egentligen. Ja. Men och så det här, han hade ju svårigheter med att se in i hans hjärna, men han gör sig ju, han gör sina försök ändå. Så hur en rysk seger skulle sett ut, framförallt hur Putin själv föreställer sig segern, kan vi göra oss en förvånansvärt klar bild av. Och vi undrar ju liksom på vilka grunder då, vad är liksom ingångsparametrarna till att man har en så klar bild av vad han vill? Känner han honom eller är det någon annan anledning som ligger till grund för det här då? Jag vet inte. Alltså det är för honom att besvara. Jag tänker inte ens försöka. Och inte minst för den statliga ryska nyhetsbyrån RIA Novosti, som råkade publicera de förhandsförfattade segerbulletinerna redan efter 2 dygn. Jaha, se där ja. Ukraina har återvänt till Ryssland. Rysslands militära operation i Ukraina är inledningen till en ny epok. Det är ju i och för sig sant. Visst. Och, i nominella värdet av orden. Det går väl att tolka hem. Mm. Sådär alltså. Mm. Det sista råkade visserligen bli alldeles sant då. Och i det ögonblick Putin gav sin armé marschord mot Kiev inleddes en ny epok, men inte alls som han kan ha föreställt sig. Nähä, och vad vet man om det då? Mm. Jan Geo, han är ju tämligen kortvuxen skulle man kunna säga. Och ja, man får nästan intrycket av att han är lite kort i psyket mellan varven. Alltså, jag har nog svårt att se liksom eller militärstrategiska planeringen. Hur blev det här nu då? Vad är det som har liksom... De gick in där och där fanns det liksom ett väl befäst invasionsförsvar, eller vad vi ska kalla det för då. Om de säger att invasion alltså. Mm, som höll tillbaka de här... Ja. Och ingen förbekämpning heller. Det var alltså det där konstigt. Är ju extremt klumpigt. Ja, det där... Alltså. Ja, men om du ska marschera in... Så beskjuter du för fan i området först, det är inte en massa människor där som bekämpar den när du klampar in. Nej, det så där hade jag gjort det i hade... Men å andra sidan, Putin är fan gal. Ja, men precis. Alltså, och dessutom läste jag, nu ska vi se vad fan var det, det var en gammal folkpartiledare, tror jag för mig det var, som kläckte ur sig häromsistens, att Putin är alltså kapabel att bara skicka iväg ett taktiskt kärnvapen sådär, för han tycker det är tufft. Ja, just det, precis. Men det var väl Anders Björk, va, tror jag. Ja, det kanske var vem det än var. Ja, det var Anders Björk. Alltså. Ja, fan, helt hopplöst alltså. Ja, man liksom... Och då tänker man så här, nu måste väl folk fatta att han slaskar iväg när kärnvapen för han hade lust en dag. Liksom. Ja, för han vaknade på fel sida den här morgonen så han drog iväg några kärnladdningar för att må bättre. Jag är inte säker på att det var så faktiskt. Ja, det är ju, man får ju läsa det både 3, 4, 5 gånger och när man har gjort det så vägrar man fortfarande att tro på att fan, det stod verkligen som det gör. Ja. Men... Ja, alltså det är ju... Det är helt bedrövligt, det var det faktiskt. Ja, jag vet inte. Men att Putin verkligen trodde på den här drömmen då, att hans ja-sägande rådgivarkrets åtminstone låtsades tro, var hart när omöjligt att föreställa sig. Alltså, det var ju totalt verklighetsfrämmande, rent av galenskap, åtminstone politisk galenskap, ja... Putins uppvaknande måste ha varit brutalt efter det misslyckade tänkta blixtkriget fram till segerparad inför jublande ukrainska folkmassor stod han rent militärt inför blott 2 alternativ.
Antingen dras tillbaka med svansen mellan benen, vilket knappast kännetecknar hans svansföring. Eller också ägna sig åt att stad för stad förvandla Ukraina till en ruinhög för att därefter ockupera, behärska en hatisk befolkning på 44 miljoner i ett land avsevärt större än Frankrike. Hur många är de 44 miljonerna i ryssar? Det är fler än två. Ja. Ja. Allt han ville uppnå blev tvärtom. EU är plötsligt beslutsamt enigt. Sanktionerna blir oerhört mycket hårdare än Putin kan ha föreställt sig. Det pacifistiska Tyskland fattade beslut om en enorm militär upprustning och skrotade gasledningsprojektet Nord Stream 2. Polen och Ungern förvandlades till generösa flyktingmottagare. Frankrike och Italien, som varit ledande i Europas eftergiftspolitik, förvandlades till hökar. NATO-länderna slöt sig samman och kan förvänta sig nya medlemsansökningar till och med från Finland och Sverige. Alltså, man undrar ju alltså, vad har den här människan gjort för ont? Alltså? Han har aldrig gjort något gott. Nej, men det måste ju vara liksom så rätt så väl tilltaget det här. Alltså. Ja, det ja. Man kan väl säga så här att hans intellektuella förtroendekapital, det kan därmed anses förverkat. Oerhört, det har rivit sig varit för min del oerhört länge. Liksom. Ja, men jag tror det blev några till men, faktiskt. Ja, faktiskt. Men det är samma jag läser, men det var ju häromdagen, var det helgen, och någon som heter Ehrenkrona. Olof Ehrenkrona, ja. Aj, alltså den texten, du kommer ihåg att det ja, ja, också, ja, ja. Liksom. Jag vet inte vilken det kommer till den här. Jo, det gör vi säkert också. Så det... Ja, den var nog ja. Uppe för någon minst. Ja, det är... Här är ju liksom, han skriver ju så här. Det här är ju lite sådär speciellt, alltså. Hur man vill behandla andra och så vidare. Och det är väl kanske... Det kanske är så illa att Jan Guillou har faktiskt hållit på lite för mycket i de politiska träskmarkerna. Va? Det skulle kunna vara så, men lyssna här nu. Lyssna här är liksom... ja. Läget hos andra är alltså på intet sätt så nattsvart som om tsar Putin hade lyckats med sitt blixtkrig, i synnerhet eller i all synnerhet om han nu med ursinnig beslutsamhet går in för att mer slutgiltigt förlora såväl krig som storhetsdrömmar. Så att han går till historien som krigsförbrytare och folkmördare som Ivan den förskräcklige 1530-1584 snarare än Peter den store och slutar sina dagar framför en exekutionsplaton med Sanja. Vilket knappast vore en tragedi alltså. Det goda hatet. Jaha. Och om det nu är så här att det visar sig att Ryssland faktiskt har haft fog för det de säger. Vladimir Putin, han vet precis vad han har gjort. Han har dessutom koordinerat det här med den amerikanska förra presidenten och med Xi Jinping. Kanske till och med... Vad är det vilken behandling förväntar sig Jan Guillou nu då? I så fall? Ska vi återinföra dödsstraffet och skjuta av honom då? Eller hur fan ska vi göra? Mm. Det vore ju inte någon tragedi, är det okej att säga i så fall. Det vore ju snarare lite roligt, kan vi skratta åt den. Jag måste ju erkänna att jag har inte förlorat någon nattsum över det, det kan jag säga med en gång. Och jag tycker antingen ska man ju, att man inte ska, man ska inte göra så, och det är en viktig liksom. Princip i det här. Ja, men när man som Jan Guillou hemfaller till den här typen av utsvävningar och betraktelser, då jävlar är man snett på bollen. Ja, för det blir ju så här också, den rätt som du tar där, den ger du samtidigt till den som tar den emot. Ja. Om du ger dig själv rätten att tycka liksom att Putin kan väl blåsa skallen av, då har Putin all rätt i världen att tycka att han kan blåsa skallen av där. Ja. Varför skulle han inte ha det? Ja, alltså det är ju... Liksom... Men möjligen är det väl så att man är så långt ut på plankan nu som man är tvungen att dra till så, ja. Med såna här excesser. Mm, mm, mm. Och det... Jag kan inte se det på någon annan sätt. Nej. Och just när det gäller Guillou kan jag verkligen förstå att det är så också. För men är det någon jävel som har sprungit djupa statens rännarbanor? Är det här jävla ja, det är han. Alltså. Oj, det. Ja. Och det kan vara, för han, alltså, de här rännarbanorna är ju så djupa, han är jävligt kort. Så det där, han har aldrig sett någonting annat. Nej, det kan ju köpa. Ja. Men ja. Han kanske vill prova att ställa sig på alla skitböcker någon gång som han har skrivit, så kanske han ser upp lite grann. Ja, men faktiskt, alltså, det känns ju som att... Ja, det har gått för långt alltså, när det börjar bli så här. Och dessutom alltid tyckte han en trä författare.
vetare. Jag läste de här Arn-böckerna. Jag tyckte de var uruselt skrivna. Jag läste de här... Ja, jag vet att du har läst Hamilton. Ja, jag började på dem någon gång. Jag tyckte det var för mycket Fablernas värld sådär. Så att det, ja, det var inte det som störde mig, utan det är helt enkelt språkhanteringen. Jag tycker han är en jävla träbock när han skriver. Alltså. Jag retar mig på att det var alltid liksom CIA som gjorde dumheterna. Och svenskarna blev alltid lite sådär utsatta, lurade, smålurade. Ja, utnyttjade av elaka CIA. Ja, alltså, vad fan liksom. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Mm. Som sagt, ska SD bli föregångspartiet som leder oss in i NATO? Det hade ju varit ödets ironi. Kan det verkligen bli så dumt? Ja, det kan det bli. Det är nämligen planlagt så, skulle man kunna säga. Mm. Man svarar på frågan. Och den här befolkningen förtjänar fan lille Jimmy som... Ja, eller hur? Precis, i det sammanhanget. Ja, det har vi gjort oss för tjänst. Och kan han stå där med handväskan och... Hota Valdemar. Ja, shit alltså. Precis alltså. Ja. Ja. Det är helt makalöst. Ta mig fan alltså. Barack Obama testade positivt för covid och... ja, han var ju vaccinerad åt alla håll och kanter, så han hade, var ju tur då att han vaccinerades, annars blev ju dubbelt så sjuk. Ja, eller dött rent utav. Ja. Otroligt mycket sjukare. Ja, det har han blivit. Det är helt säkert. Du, Punda Matti där alltså. Ja, stackars Matti. Jag vet inte. Faktiskt. Det börjar se tungt ut. Det börjar se jävligt tungt ut. Han ser sliten ut alltså. Ja. Han ser jävligt sliten ut. Och jag menar alla de här jävla tramsgrejerna. Jag har två tavlor i bakgrunden då som vem som helst kopplat till Rothschild ganska snabbt liksom. Ja, liksom, jag vet. Stackars Matti. Det håller ytterligare en som han måste ha gjort någonting riktigt dåligt, riktigt, ja. Riktigt dumt alltså. Mm. Eller så är han liksom helt ren som snö. Ja, eller det, det är det ena eller det andra. Mm. Det finns inga mellanlägen längre. Det är lite som med Putin nu, som vi sa i början där. Antingen ljuger han om allt eller så ljuger han faktiskt inte alls. Nej, det tror jag. Ja. Ja. Om inte han ljuger alls, om det är någon annan som ljuger, det kan man också räkna ut. Ja, det... men då skulle ju någon ha sagt något. Det skulle de. Faktum är att jag vet att det finns folk som har sagt något. Det är inte det som är frågan. Frågan är om någon lyssnar. Ja. Ja. Ja, ja. Det har bekräftats att labben i Ukraina var delfinansierade från USA. Ja, det, och det har bekräftats tidigare än idag. Ja. Det har varit bekräftat ett tag. Länge. Mm. Ja. Och i de här liksom... sammanhangen så är det faktiskt lång tid. Så. Ja, faktiskt. Och det var ju lite fantastiskt, för då hade de ju ett FN-säkerhetsmöte i helgen här. De konstaterade det. Och sen någon timme senare så hörde jag Dagens Eko på radion. Då var inte en stavelse om detta. Inte. Nej, konstigt det där alltså. Inte någonting. Däremot det var om Kaina, jo, men inte om just det där. Så det var mest att Putin var fan dum. Och så hade han förlorat. Och så var det en bra konflikt, för man behövde titta på bägge sidorna direkt och titta på en. Liksom. Men hur ska de få det här folkbildningsprojektet här i Sverige? Alltså, hur får man liksom folk att bli förbannade? Egentligen. Alltså, diesel verkar ju liksom lite när Buchtor springer runt och börjar yva som en niospänn där. Så det ser lite halvtungt ut. Men det går inte hem riktigt det där. Man måste ha något annat alltså. Mm. Kanske det jävla peddoträsket är på G alltså. Ja, det var på tiden. Mm. Inte för... Det kan vara något sånt alltså. Det kan vara liksom kopplingarna där med underlivsporslinet också. Ja. I något sammanhang där Epstein och... Och det går ju till Handelshögskolan och det är ju jävligt konstigt att samma jävla lilla kluster där den här, vad heter den? Stammen? Vad sa ja, The Tribe, som i spelet ja. Ja, den är liksom med hela tiden överallt ändå. Det alltså. Finns en liten kärna som man faktiskt kan se genom historiens gång. Som är alltid hela tiden. Med. De alltså. Är den hela tiden alltså. Ja. Sällan så framträdande. Nej, precis. Alltså. Och det är alltså över tid så framstår de mer och mer som de minsta gemensamma nämnare. Ja, eller hur? Alltså. Ja, precis. Ja, det här med kalla kriget, det ska ju den här föreläsningen som vi ska hålla de här veckorna nu handla om. Och det finns ju en hel del. Ja. Och ni kommer ju, när ni ser den så småningom, när den finns på nätet, så kommer ni ju konstatera att det är ju ingen som känner varandra igen. Alltså. Det är som vanligt nu. Det är slump och helt okända människor. Ja, liksom. Och ingen som helst planering bakom någonting. Alltså.
Det där är bara jävla konspirationsteorier. Ja, det bara byggde så. Ja. Men vi tänker ta på oss foliehattarna. Ja, det gör vi. Ja. Precis. Och så ska vi konspirera ihop något. Precis. På tal om konspirationer så, vad ska vi säga egentligen om Igor Kolomoisky? Ja, han kan man säga en del av, faktiskt. Mm. Det kan man göra. Och även då, ja, det går inte att prata om han utan att prata om Zelensky också. Naturligtvis. Ja. Och det var faktiskt en grej som jag hade missat lite grann. Det här, Kolomoisky gjorde ju då en tv-serie där Zelensky är med och spelar president och som räddar landet. Så jag trodde det var för ganska länge sedan. Det var det ju inte alls. Nej. Det var ju alldeles nyss. Det är ju riktigt pinsamt. Ja. Är det? Och sen vinner han och valet och det första han gör liksom Poroshenko hade ju liksom gjort lite åtgärder mot Kolomoisky. Ja. Bland annat hans bank där och så. Men det första Zelensky gör när han blir president är att ta bort de här grejerna. Ge Kolomoisky full åtgång igen. Han sätter sin politiska huvudmotståndare i husarrest. Ja. Men en demokrati är det. Det ska du ha jävligt klart för. Ja, men det har jag jävligt klart för. Det vet jag att du har. Det är därför det är så lätt att umgås med dig. För du vet vad som gäller. Ja, ungefär. Sådär alltså. Men överlag så vet jag inte. Jag har inte vänt ut och in på det där tycker många gånger snart. Det tycker jag. Det kan man väl tycka. Ja. Sen är jag tycker själva artikeln, det är ju han Peter Krabbe. Jag vet inte vem det är så. Jag har aldrig träffat han så. Men han fastnar ju väldigt mycket i judendom och sionism och så. Det är inte mycket monetärmekanik, telekominfrastruktur och kraftproduktion i det här. Nej. Men det är ändå intressant att läsa just då liksom. För det redovisas ju kopplingarna där med. Ja. Och jag menar igen. Men alltså handen är Kolomoisky liksom. Det är ju bara att ta din blogg, slå in hans namn. Det är bara det. Så nazistjude man liksom. Ja. Aha. Ja ja. Ja ja. Och när de försöker i Israel liksom att utesluta honom med judendomen innan de kommer på att fan det är nog lite dumt. Det kan ju bita tillbaka. Ja. Men som sagt, man måste ju spela alla fioler nu i det där orkesterdiket. Mm. Och vem som spelar vilken stämma är ju kanske lite varierande till och med. Men när ingen svarar när presidenten ringer i Svenska Dagbladet då, en Jesper Sundén här då. Och ja, vad ska man säga? Det är på något vis så att det verkar ha trängt igenom någonstans det här, sådana här detaljer med de polska planen och inga amerikaner. Polska planer, vad jävla var de faktiskt. Det där är lite speciellt alltså. Ja, det var roligt. Alltså. Biden tyckte inte. Och det är ju naturligtvis extremt knöligt det här med MBS då. Mm. Och vad ska man säga? Han har det inte så lätt alltså. Biden? Nej. Nej, det var ju aldrig idén heller. Så. Nej, han är ju en skitvask. Ja, alltså, så är det ju. Liksom. Och dessutom så, Mohammed bin Salman, alltså, jag vet, det finns på YouTube ett litet klipp när han och Putin träffas på något möte någonstans. Och det är en high five av hög klass. Det där är... Ja, bilderna när han skulle sälja vapen till USA. Ja, när han sitter med Trump. Ja, alltså det är ju som man garvar så man får inte magen liksom. Vilket jävla... Ja, det är ju som det är helt det enkelt. Det är verkligen och, som det är. Ja, det håller ju på att spåra ur big time det här för Biden. Och så är det tänkt. Ja, och så är det tänkt och det är planerat alltihopa. Och jag vet inte, det är ju varv på varv liksom, det är ju inte så... Ja, och vilket ju inte är ett jättegott betyg åt befolkningarna i största allmänhet alltså, att det måste snurras runt och runt och runt, men det blir snävare och snävare. Och man skriver då, experter då i Dagens Nyheter skriver att så kan Putin ställas till svars för krigsbrott, och det där är ju liksom lite eljest skulle man väl kunna säga, så det fanns liksom inga egentligen då, när man särskådade det där så var det ju inte så där. De har lite svårt att få ihop det om man säger så i artikeln. Ja, men så va. Ja, precis. Så alltså, men däremot så kom väl inte här, det kom in lite grann med kärnvapen och sånt också. Ja, slutet, va? Precis ja. Så var det väl. Ja. Och, vad ska man säga? Jo, just det. Så här liksom. Om Ryssland tar till kärnvapen är det ett brott. Och då svarar experten här, Paul Verange. Mm.
att ja och nej, det finns inget förbud mot att använda kärnvapen. Det finns en konvention, och den, men den har inte Ryssland ratificerat. Nej, inte USA heller. Nej, ser det. Ja, men det skriver de inte. Nej. Men hur som helst, men nästan varje tänkbar användning skulle strida mot krigets lagar, just eftersom det slår ut urskillningslöst, säger Paul Ranger här. Mm. Så även om det inte finns något särskilt brott som handlar om just kärnvapen, kan man argumentera att kärnvapen är ett urskillningslöst vapen som inte kan göra skillnad mellan militära mål och civila mål. Därmed skulle användningen då av kärnvapen kunna vara ett krigsbrott. Vissa hävdar att så kallade taktiska kärnvapen under vissa omständigheter inte behöver vara krigsbrott. Jag tycker att kärnvapen är urskillningslöst, säger Jan Kläffner, heter han. Mm. Och det håller jag väl med honom så, var det inte det som är frågan. Men det som är mest intressant här till slut när man kommer till det här med kärnvapen. Det är aldrig någon som säger att de ska anfalla med kärnvapen. Nej, men alltså, det finns, och det finns, kan man ju förstå. Det finns, vad finns det då att erövra efter att ha bombat bort då? Ja, det, ja, man kan ju säga men, som så, om den här radioaktiviteten är vad de har sagt. Ja, det är ena frågan. Så, ja. Alltså. Men, sen, men, också, men vad ska du göra? Man förbekämpar med det där då. Och så att säga, det går ju inte att få de egna soldaterna att gå på. Liksom. Vi ska bara släppa lite atombomber där framme. Mm. Så ska ni kila dit sen. Ja, exakt. Ja. Ja. Det kommer ju, motivationen kommer ju, kan jag säga, stridsmoralen kommer bli lite sådär sviktande. Och den här Janne Kläffner, eller Jan Kläffner, kan heter då. Jan, här, ja. Finns det något sätt att komma åt på Putin, får han frågan. Den lilla möjligheten som finns är att det blir ett regimskift i Ryssland och att han ställs inför rätta där, men det känns inte särskilt sannolikt då. Alltså, den andra möjligheten är att han utlämnas till ICC efter att han avsatts. Det är i dagsläget osannolikt, men inte helt uteslutet. Ja, det är ungefär på... Ja. Det är förutsättningarna, och då håller man på att spekulera i det här ändå. Ja. Och ja, vad ska man säga egentligen? Nej, man kan säga att de verkar inte ha så jävla mycket att ta på, helt enkelt. Nej, och man kan... Men om man går vidare sen också med det här kärnkraftskörfräsen då, så säger ju alla att de har ju det bara som försvar då. Har vi sånt så vågar ingen anfalla oss, för då vet de, men fan, varför ska inte alla få ha kärnvapen då? Ja. Om alla har kärnvapen så vågar ingen anfalla någon annan. Det är väl den bästa lösningen. Ja. Om vi nu ska envisas med att ha kärnvapen. Ja, men som sagt, det är frågan. Sen var det ju... Frågan om vad det där är för någonting. Ja, ja. Och jag menar, det kommer att komma mer i det. Ja, det där är ju som sagt komma inte massa, alls vad... Ja, massor kommer att komma. Ja, kärnkraft och kärnvapen och strålning. Och, ja, exakt. Så är det. Så är det helt klart. Mm. Och Israel bad Zelensky att ge upp då. Det var lite speciellt. Naftali Bennett har gett rådet till ukrainska presidenten och Vladimir heter hon på ryska då kanske. Mm. Egentligen Zelensky att gå med på Rysslands krav alltså. Mm. Och man ska alltså förhandla i Israel om den här, i den här, gällande den här konflikten. Och det är som sagt, vi har haft Israel på tapeten vid ett fåtal tillfällen och sagt att den här typen av konstitutionell ordning kommer liksom inte finnas kvar i den meningen när det här är. Det är ju också en sån paraply, ja, organ eller vad vi ska kalla det för att etablera konflikter och låsa naturresursflöden upp från afrikanska kontinenten. Konfliktmotor som de brukar säga. Liksom. Ja. Absolut. Och, men Bennett, han är hård alltså. Han tycker alltså att man ska erkänna Krim som rysk territorium och utbryta republiken av Donetsk och Lugansk som självständiga. Mm. Och att de ska bli neutrala då. Ja. Och då är det ju frågan då, som jag sa på den här föreläsningen igår då, att om man är en neutral stat, vad är då, då liksom, varför ska man ha egentligen då reguljär militär verksamhet överhuvudtaget? Alltså. Ja. Det är ju öppenhet och transparens som gäller där, men det blir ju svårt med den här öppenheten och transparensen då, om man dessutom då ska hålla sig med globalistiska vinstmaximeringsintressen inom landet. Det, ja, alltså det går ju liksom riktigt, inte. Nej. Det skär sig. Det skär sig, ja. Precis. Det kommer inte fungera. Nej. Och det kanske man visste om redan faktiskt, men man har liksom låtit det bli och poängtera att det faktiskt är så. Skulle kunna vara så. Ja, faktiskt. Det skulle man väl kunna säga. Jaha. Vad... Den här heliga stolen alltså. Jag vet inte.
Det finns ingen giltig strategisk anledning för Ryssland att bomba civila mål i Ukraina, säger Pope Franciscus på söndagen enligt Reuters. Han skriver att den oacceptabla väpnade aggressionen måste avslutas. Ja, i Guds namn ber jag stoppa den här massaken, säger han i sitt tal alltså. Och vad egentligen går nu den här massaken på civila ut på då, ur ett militärt perspektiv? Vad är liksom själva syftet? Hur förklarar man det för soldaterna? Om man då säger till respektive befälhavare att nu ska ni massakrera civilbefolkningen. Känner den här befälhavaren då? Det är en bra idé. Det tror jag vi ska göra. Det här får jag med gubbarna på lätt. Liksom. Ja. Det verkar trovärdigt. Eller är det inte trovärdigt kanske? Inte fullt ut. Nej, inte riktigt kanske. Nej, faktiskt inte fullt ut. Ja. Det är sen är ju också så här liksom, då säger påven här liksom, det finns ingen giltig strategisk anledning. Så vitt jag vet så är han nog inte militärexpert, så att han överhuvudtaget kan uttala sig om det liksom. Ja, för Ryssland då bomba civila mål. Och sen är nästa fråga, men bombar de civila mål i Ukraina då? Jag såg just en liten film där hela jävla Eiffeltornet blev attackerat och barnen skrek på... Ja, nej men alltså det där... Jag säger inte att det inte är så, men jag vet inte. Nej, men man kan väl säga så här, i det fall det bombas mål där det finns civila, så kan man vara helt övertygad om att... Det finns några nationalister där finns det några som behöver avnazifieras som smärta, helt enkelt. Absolut. Så är det. Ja. Och tyvärr är det alltså, jag har varit görlycklig om allt sånt här kan lösas utan att oskyldiga människor går till spillo. Men det ska man nog inte förvänta sig, för då blir man jävligt besviken, misstänker jag. Ja, men så. Man kan man hålla det till ett absolut minimum så... Ja, det här är fan inga roliga saker alltså. Det. Nej. Men, folk dör alltså, går runt och tror att allt det här ska lösas utan att människor blir skadade. Nej, sluta med det snälla. Så är det inte. Det är inte kärlek och fluff och allting så. Nej, det är ju liksom lite hardcore. Tyvärr. Det är lite mer hardcore än så det här. Men samtidigt är naturligtvis den ryska sidan inte så hjärndöd så de släpper någonting över bron på det viset. De har naturligtvis dokumenterat allt de gör hela tiden. Och man kan ju säga så här att stridsledningen i sådana här sammanhang, den har en ganska bra överblick på vad som sker. Inte en samma sak som det var för 50 år sedan eller 30 år sedan. Alltså, det är liksom inte, det är en helt annan pryl alltså. Det är en helt annan sak alltså. Och det kommer att visa sig naturligtvis här. Och ja, svensk-brittiska PV-robot där och ja, vad ska man säga? Är det inte här fantastiskt alltså? Historien upprepar sig. Ja. Ja. Sveriges regering och Karlskogas ingenjörer beväpnar nazister. Ja. Det vill säga, svenska vapen hamnar i händerna hos Azov-bataljonen i Ukraina. Ja. Förra gången det var då var det Tyskland. Ja. Så. Ja, och som du säger, vad fan, de skickade dit 5000 tjetjener. Nej, det var faktiskt inte. Jag tänkte på de svenska pansarskotten. Alltså, ja. Så är det också, ja. Nej, jag tänkte på pansar. Och precis som du säger, varför gör de det? Ja, det är inte minst för att det redan finns sådana där borta som inte ska vara där. Så då måste man skicka dit sådana så det, man kan förklara att de fanns. Ja, nej, det är bara... Ja. Och sen hade, var det inte Bild som hade något av det han räknade på. Det var de 20% av alla de där, så var det 1000 militärfordon som gick åt helvete för bokningen. Med ett par man i varje då. Bild har nog fan problem med syresättningen också för tillfället. Ja. Det tror jag allt. Jaha, och vad ska vi säga? Det här med svenska bolagen i Ryssland. Vi kan säga hej då det då. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Jag undrar om det riktar sig mot någon speciell struktur, någon... Så där, jag har ingen aning, kanske, ja, kanske inte. Alltså då, vad finns det för strukturer ens? Ja, jag vet inte. Ja, det är svårt det. Svårt som fan faktiskt. Ja. Faktiskt. Men nej, det är ju bara att konstatera att visst, Putin kommer absolut att förstå till en massa saker. Varför skulle han inte göra det? Och jag menar, det är ju redan, tittar man dessutom på Rysslands historia, det är ju inte så att de inte redan har betalt ett jävligt högt pris. Det kan man säga. Det kan man absolut säga. Ja. Helt klart.
Jaha, och vi tar väl lite Gio. Han säger att hoppet står till generaler och oligarker. Ja. Och redan på den tredje dagen blev det uppenbart att Ryssland förlorade kriget mot Ukraina, skriver Jan Gio i Aftonbladet. Helt makalöst. Ja. Helt jävla makalöst. Krönikören ser en ljusglimt av hopp i att ryska oligarker och generaler drabbas av Putins storhetsvansinniga projekt. Han gör bedömningen att dessa gör vad gangstrar gör med en annan gangster som ställt till för stora problem. Enligt den devisen, det är inget personligt, det var rent affärsmässigt. Eller att ryska generalerna gör vad de vanligtvis gör då. Duckar. Då, enligt honom. Ja. Eller gör vad de gör med förlorare. Kanske avrätta Putin då. Man vet ju inte. Det är det han är ute efter. Ja. Men det är ju också, alltså, det jag tycker den bästa kommentaren, det är inget personligt, det är bara rent affärsmässigt. Ja. Ja. Hej Valdemar. Ja. Det kan man ju säga då. Så är det faktiskt. Rätt då. Ja, det här med det kalla kriget och hur det uppstod och Lise Meitner och så vidare. Det här har vi... Vi får nog fan ta och prata lite om det, tror jag. Vadå, idag? Nej, vi börjar imorgon. Ja. Med kalla kriget. Ja, det är lite grann sådär, va? Det kommer tillbaka till det. Det verkar ligga i tiden här nu på något sätt. Ja, alltså, jag är i alla fall glad att de följer vår spelordning här. Det tycker jag, det är trevligt tycker jag. Alltså, det är jävligt bussigt faktiskt. Jag uppskattar det väldigt. Jag uppskattar däremot inte när jag tycker att jag ska göra lite fräna grepp på ämnet liksom. Det är nog bra avstängd. Och få ett halvt sekel i... ja, det var att ta i med. Men det var ju ganska anmärkningsvärda avstängningar här, två stycken i rad alltså. Ja, det var lite speciellt alltså. Nu får jag vara snäll alltså. Och lustigt nog så händer det massor i världen då. Ja, precis. Ja. Ja. Det är den här 50 000 ton flygbränsle, det är en rejäl stöd alltså. Mm, ja, visst. Mm. Ja. Det finns väl i princip ett ställe där man kan ta emot så mycket flygbränsle. Ja, det finns nog några ställen så. Vi har några hamnar som kan... Ja, hamnar. Jag tänkte mera på land alltså. Ja. Vem behöver så mycket flyg? Mm. Vem beställer? Visst. Mm. Ja, det är ju inte liksom... Nej, det är ju inte SJ. Nej. Och de beställer inte flygfotogen, det gör de inte. Nej, det gör de inte. Nej. Det gör de inte, har de alldeles rätt. Det är helt säkert. Inga åkerier heller. Nej, just det. Det är ju inte så. Absolut inte. Ja. Det är någon annan. Ja, Arlanda då. Typ. Ja. Men det är ju lite, det är ju fantastiskt faktiskt alltså. Putin är det sämsta som finns i hela världen. Och det är också, det här är också intressant. Och han ljuger och han är galen och invaderar länder och han slaktar civilbefolkningar och så här. Vi köper likförbannat flygbränsle av han 50 000 ton. Så. Och inte nog med det alltså, utan galen och krigstokig som han är, så håller han ändå på och uppfyller alla avtal som Ryssland har gått med på angående energileveranser och betalningar på statsskulder. Och fan, de går om sig och kring sig för att kunna betala sin statsskuld. Betala av på den och här i HM. Vilka lagar och regler bryter han mot? Ja, det är fantastiskt. Ja, det är ju det där med att gå in med militära styrkor i ett annat land. Det är klart, det är ju lite olagligt. Men då är vi där igen, är det verkligen ett annat land? Och vad är det egentligen han gör det? Ja. Och får man hålla på med den här verksamheten överhuvudtaget? Är inte den olaglig? Det tror jag. Jag för mig till det. Jag kan väl säga så. Om jag har fått reda på att Norge odlade sådana saker på gränsen till Sverige, så jag tyckte det var bra om Magdalena tog hand om det. Mm. Faktiskt. Jag tyckte speciellt det. Även om det innebar att de fick gå över gränsen. Liksom. Ja, och speciellt som det är faktiskt inte godkänt någonstans att hålla på med det. Det är ju skitolagligt helt enkelt. Mm. Ja. Och att det internationella samfundet inte säger någonting om det. Ja, men det gör de ju. Alltså, det är ju så olagligt så till och med WHO har ju sagt till Ukraina att de rekommenderar dem att förstöra det här. Fy helvete vad dumt att komma lite så, va? Nu. Lite så. Helt jävla. Du, vi kommer till den där nu alltså. Han ska rädda Sverige från en kärnkraftkatastrof. Och det är ju en rätt så lång artikel skulle man kunna säga utan att överdriva. Det var det. Och det handlar om den här kärnbränslehanteringen. Mm. I början alltså. Ja, det börjar med det. Ja, och det fanns... vad ska man säga? Det handlar om den här H.G. Wells, alltså H.G. Wells. Ja.
science fiction klassiker Tidsmaskinen. Den är väldigt sevärd faktiskt. Vi ska försöka hitta den ikväll och titta på den faktiskt. Ja, den är bra. Alltså, jag tror det är den första jag har sett, den från 60-talet. Ja, jag har aldrig sett. Men den är bara färg i alla fall. Jag har inte ens läst boken. Ja, det är ju lite udda det här med kärnkraften och det här. Och det är ju religion helt enkelt. Mm. Det är ju bara det. Mm. Tycker man så. Ja, de här 100 000 åren som vi ska planera för. Och, ja, vi kan ju inte ens läsa Gustav Vasas bibel. Nej. Som är 500 år gammal. Men här ska vi planera för saker som är 100 000 år. Vi ska alltså föra information vidare generation till generation så de vet vad det är som ligger där och är farligt och behöver hanteras. Liksom. Mm. Ja. Det går inte att tro på helt enkelt att det är ens... Nej. Jag tänker bara lite, du förstår du bara liksom att det där är ju så ett jävla blaj alltså. Så det är helt jävla mockalöst. Ja, som sagt. Men det är ändå en intressant artikel att läsa. Alltså, den tänkvärden här. Ja, absolut. Det tycker jag definitivt. Och ja, artikeln säger ju också, ja, det är väl det den till för att försöka bryta den här religionen lite grann. Bräcka upp det lite. Lite grann, att, ja, precis. Ja. Det här med att värdera om lite grann och släppa den lite grann på de här känslogrunderna, värderingarnas fäste liksom. Ta ett steg framåt. Helt enkelt. Ja, nej, den artikeln tycker jag faktiskt, vi ska inte läsa upp hela. Nej. Det är ju ett mys bara den, den är sketlång redan, men den är klart. Ja, nej, jag faktiskt tyckte det var värt det. Och sen är det också lite roligt då att han skriver den, men vad heter han då? Karl Reinhold Bråkenhjälm, för säkerhets skull. Ja. Ja, ja. Ja, jag vet inte. Ja, man, det är svårt det där när människor väl har bestämt sig. Ja, som den här donnan, damen. Ja. Det går ju liksom inte så lätt då här. Och... Nej, så är det ju. En människa som anses att veta liksom. Och, ja, vad kan den lära sig mer då? Om du vet så vet du ju. Då finns det ju ingen kvar att lära. Ja. Faktiskt. Nej, jag vet inte heller om... Nej, och det måste ju liksom bli... Argument i stil, men liksom, tycker inte du att det är ett krig så tänker jag inte prata med det här. Nej. Du slipper. Det är inte så att jag är missnöjd faktiskt. Du är inte en människa som har lust att lägga tid och energi på. Det finns ändå. Idag behöver man ju liksom inte stånga huvudet blodig mot dessa människor. Nej. För det finns de som resonerar bättre helt enkelt. Du, ja. Det vill bara gå dit. Så är det ju. Och så får man bara vänta på att de stackarna kommer ikapp. För de har ingen rolig framtid framför sig nu. Det har de inte. Men jag har målat in sig så jävla hårt och köpt in på svensk julmedia. Och när allt detta liksom kraschar här nu och det exponeras för vad det är. Ja, alltså, det kan jag vet inte vara roligt. Alltså, nej. Det är jag liksom... avundas de fan inte. Det är inte för 5 öre alltså. Det måste vara riktigt jävla. Och det är ju liksom det här egentligen bara frågan om har någon jävel planerat det här? Eller är det liksom vindförvåg? Är det slumpen? Blev det bara så eller är det någon som har tänkt? Ja, är det liksom ingen planering bakom det här? Man anfaller till exempel ett land så där på det viset utan anledning och så där. Man har visserligen hållit koll på de här då sedan 2014. Mm. Och så gör man så här bara lite en passant. Liksom, eller... Ja, Putin vaknar på fel sida imorgon. Ja, precis. Det är fan dags för Ukraina. Alltså, exakt, ja. Ja, man vet ju inte. Man vet inte, men det kan ju vara som så också att han kände sig utmanad utav Bidens manliga framtoning och sådär och framgångar och här och så. Han kände att jag precis, måste också spänna mig lite. Ja, så kan det ju vara i och för sig då. Vi säger dock inte att det är så. Ingen lekstuga det här alltså då. 400 svenskar det uppges frivilligt att ha anslutit till ukrainska. Mm. Och det här med, vad är det här för någon jävla... Men det är egentligen, är det här miliser eller är det verkligen de reguljära för ukrainska förbanden det här?
Är det så? Men inte de här reguljära enheterna som finns runt kärnkraftverken, de brukar ju, verkar ju i alla fall samarbeta med ryssarna på något vis. Ja, det är så. Det är ju den uppfattning man får om man inte läser svenska. Vad är det här för någon lirare då? Grejen är att de skriker, det står ju så här, cirka 400 svenska uppgiftsfrihet har anslutit sig till ukrainska armén, så det är då är det ju ingen milis och sånt, utan det är ukrainska armén, säger de här. Ja, men nu är det, gör ju inte de någon skillnad på det, har jag en känsla av. Så kan det ju vara. Mm. Och en annan sak som är lite intressant också då, det är ju att den här Filip Remvall som intervjuade här i Aftonbladet, ja, som är ute vid fronten här då. Han säger ju det också, att kom inte hit om du inte är utbildad liksom. Om man inte har militär utbildning eller läkare, sjuksköterska, ingenjör eller byggare, stanna hemma. Du gör mer nytta om du arrangerar en loppis och skänker pengar till Röda Korset. Och det stämmer nog säkert. Ja. Men det är ju svårt att ta liksom artikeln som en uppmuntran till att åka dit. Ja. Det ser mer ut som en redovisning av att det finns en halv bataljon här som svenskt ursprung. Ja. Som kan hitta på grejer kanske eller någonting. Vad det är. Ja. Och jag menar, den här ledaren har tydligen varit i Afghanistan också. Han säger ju så här, det är en helt annan fiende än i Afghanistan. Det är mycket större risk för infiltration i våra led av ryska soldater. Det är lättare att känna igen en taliban än en rysk soldat. För talibaner kan inte klä ut sig nämligen. De är fördömmande. De ryssar vi har mot oss är mycket unga, det är inga elitförband. Men det ukrainska försvaret är väldigt professionellt och de har år av erfarenhet från tidigare strider. Ja, man kan väl säga så här. Luktar ändå Leo knäckt. Luktar inte mycket annat faktiskt. Nej. Jo, det är inte. Så är det. Jaha, surrogatbebisar med oklart öde fast i källare i Kiev. Nu känns det som att det skulle kunna börja dra åt bädde och hållet, på något sätt. Och Ukraina är tydligen nog inte de största surrogatmödrar. Var inte de Ukraina där och Krim och så? Var inte det därifrån man började med slavhandel, va, till och med? Det jag tror du sitter i väggarna där. Ja. Det kan vara så, va? Ja, så. Redan på den gamla goda vikingatiden helt enkelt. Ja. Och så finns det en organisation som heter Growing Families. Mm-hmm. Och de är inblandade här då liksom. Men de säger då runt 800 par världen över väntar barn via en ukrainsk surrogatman. Mm-hmm. De är inte de största på detta. Men det är ganska bizarrt också att det finns en sån marknad där, men så du kan köpa en mamma till ditt barn liksom, som ska bära det. Och jag vet inte. Det är ju människohandel. Det är svårt att säga något annat. Det är människohandel i alla fall. Det är svårt. Så är det. Nej, det är det. Sen får du aldrig säga vilket ord det är människohandel. Va? Ja. Och Biden skickar nytt stödpaket till Ukraina. Bra. Gott. Ja, fint. Och NATO-chef Jens Stoltenberg varnar nu för att Ryssland kan komma och använda kemiska vapen i Ukraina. Fantastiskt. Tänk att han gör det nu när det har blivit avslöjat att det finns sådana larm som ryssarna har tagit. Men så de kan ta de vapnerna och då kan det bli vapen, fast de, om de är där och ryssarna inte tar dem, då är de inte vapen. Nej, så är det. Och det handlar om att det blir vapen när ryssarna tar dem. Ja. Och ryssarna då som, men det är ju en gammal rysk kronkoloni, håller på så här, men det är ju ganska ryskt territorium, så men ryssarna har inte kvar något av de här. Nej, inte den. De har bara Novichok. Ja. Ja. Mm. Och det kan de inte använda, för då vet alla att det är dem. Ja, men så det är därför de tar Ukraina här nu då, för att få tillgång till de här, och så ska de ösa ut dem här. Och jag kommer genast att tänka på Carl Bildt, som alldeles innan den här konflikten bröt ut hade twittrat lite grann om falskflaggor. Historiska sådana, bland annat att Sverige hade använt sådana mot Ryssland en gång i tiden. Ja. Tänka sig att han gjorde det alldeles innan det blev som det är nu. Ja. Det var ju lite slumpigt. Börje ska kanske betala tillbaka 188 miljoner. Eller det kom ju senare i och för sig. Men ja, den här bonusen är upprörande för storägarna där, Råbur. Ja, han har ju fått den här bonusen under åren 1920 då. Det vill säga samma period som de mutade is, ja, nere i Irakarna. Nej, det är som det är bara. Men samtidigt, jag tycker ändå att de ska vara ogina och liksom låta han behålla pengarna. Han är stämd vart i USA nu. Han kommer att behöva dem. Ja, det kommer han behöva. Ja, alla gånger.
Och han, dessutom han, ja, han kan väl, jag tycker gott, han kan få, när han får krypa in i fängelse, om han inte går och hänger sig innan dess, så kan han vara miljonär, så ja. Kan han sitta där fängslat med alla sina miljoner och inte kunna använda dem. Ja, men lite så. Kan han. Helt hjärndött alltså. Ja, på hela taget. Faktiskt. Ja, det där är som det är. Jag vet inte. Det är ju... ja... kanske värt att titta på den här sidan nu då, som handlar om Nürnberg-rättegångarna. Profitoverlife.org då. Och ja, djävulens kemister och grejer och sånt. Och sen också, vi var inne på läkemedelsindustrin förut, så då har du ju Johnson & Johnson liksom, så med dem har haft asbest i sitt babypuder liksom, han har kört upp i rumpan på bebisar och jag menar, är det någon som tror att de har gjort det, har de gjort i evigheter, är det någon som tror att de har missat att peta in någonting i både shampoo, tvål och hudkrämer och fan och hans mormor, allt de kommer över. Ja, så är det givetvis. Ja, visst, är det naturligtvis. Det handlar om att skapa marknader så de kan sälja sin bot åt det de har orsakat. Det är tyvärr inte skitkonstigt. Nej, det är det faktiskt inte. Det är äckligt är det, och det är inte kul att inse, men det är som det är. Ja. Jag vet inte, Saudiarabien avrättade 81 personer på en dag för terrorism. Mm. Vad kan det bero på? Ja. Jag ser hur fan det är från tolten. De här inläggen har inte jag sett förut. Nej. De har Facebook dolt för mig. Jaha. Vad det verkar. Ja, men det är väl inte så mycket att säga. Mohammed bin Salman, han vet precis vad han gör. Ja. Han, liksom, och han vet att länge vad han gör också. Ja, exakt. Alltså. Ja, eller, och hans sekulariseringsinsatser kommer gå till den religiösa historien, garanterat. Oh ja. Han kommer att bli ihågkommen. Ja, och pundarmattierna hittar nya varianter av... omikron. När omikron och delta slår ihop sig, då kommer Matti. Ja. Jag vet inte. Nej, han gills inte. Vi hoppar över honom. Faktiskt. Och, ja. Han har redan fått sitt i det här myset. Så. Ja, nej, jag vet inte. Det går ju bara varv på varv. Det här. Ja, alltså, så är det ju långt och mycket faktiskt. Va? Ja. Och det blir snävare och snävare. Ja. Mm. Och ja, de håller på med digitala dollar där borta. Det kommer ju också här nu. Konstigt nog i samband med... Det är ju en hel del ekonomi kopplat till det här. Med sanktioner hit och Swift där och hej och så bla bla bla. Ja, men jag vet inte om... Jag tror vi har sagt någonting om det någon gång. Faktiskt. Ja, något år sedan eller två kanske. En gång bara. Ja, jaha, Eriksson förhandlar i mellanhänder med terrorsekten IS. Och det har vi ju sagt hur mycket som helst om det här skulle jag vilja påstå. Så det är ju liksom... ja... Och det ser man någonting, alltså det tycker jag, men det är ju ganska, det borde vara intressant kan man tycka för media och sånt liksom. Och visst, de rapporterar det, men det verkar mest vara pliktskyldigast, för det, de rapporterar så var det och sen säger de inget mer helst. Och Volodarsky publicerar nyheter på ryska. På ryska, ja, visst. Volodarsky. Ja, jag vet inte. Liksom, det är nästan, så jag tycker lite synd om han faktiskt. Ja, det vet fan vad man gör alltså. Nej, jag sa nästan. Ja. Men hur den vänder och vrider på det, det är ingen som har bäddat. Har han bäddat själv, eller? Ja, det tror jag. Så fan, tror fan. Så, liksom. Men nästan lite ändå, för jag är en väldigt... empatisk var ju inte. Vad var det jag var? Sensibel, ja. Sensibel. Du, Jens Saker, behöver vi säga något om henne? Hon är en bra skådis, helt enkelt. Ja, men det, det får man ge henne, faktiskt. Ja. Hon är fan bra ifrån sig så sett. Men, ja, alltså det måste man ju igenom. Alltså. Ja, och Ann Linde vill inte att NATO-medlemskap blir valfråga. Nej, och enda sättet att undvika det är väl att vara med innan då. Ja, så är det ju. Så är det faktiskt. Annars lär det bli valfråga. Om inte det är något riktigt stort så typ exponering av valfusk i USA som kommer i vägen, då blir även NATO obsolet liksom. Va? Det...
Ja. Men sen är det också Magdalena Andersson sa ju en ganska bra sak när det gällde ju sån här NATO folkomröstning. Hon sa ju det att en del saker är bättre. Ja, en del, det är inte säkert att alla saker hanteras bäst med folkomröstningar. Och det måste jag ge henne rätt i. Ja. För det handlar ju med folkomröstningar. Ska du ha sådana, då behöver du en upplyst och medveten befolkning. Har du inte det så ska du nog inte hålla några. Nej, och därför upprepar då Ryssland, återupprepar varningen till Sverige och NATO. Jajamän. Ja, och det, så det var ingen missar. Nej, så ingen missar. Liksom. Nu är det ju tesagt. Nu måste till och med en svensk ha fattat det här. Ja. Ja, alltså nu har de sagt mer än en gång att om Finland och Sverige ansluter till NATO så får det allvarliga militära och politiska konsekvenser som kräver att Ryssland reviderar hela skalan av relationen till dessa länder. Ja, ja. Var det någon som inte förstod vad han sa, eller? Jag vet inte. Hemliga dokument i alla fall i USA beväpnade Ukraina redan i december. Ja, och det är klart det. Att, som sagt... Det förekom ju uppgifter om att Ukraina hade ju planer på att attackera då. Antingen Donbass och Donetsk. Ja, eller Donetsk skulle ha Krim liksom. Sådär, ja, liksom, men... Donetsk skulle ganska... Ja, de skulle ta Krim också, både från sjösidan och sidan. Ja, det var ju någon jävla NATO-dator som hittades där på visst, någon nationalist-högkvarter. Ja. Miljardärerna som öser pengar till Ukraina, Petter Stordalen. Och nu har vi inte pratat om Sundsvall idag. Men jo, nej, jag tog aldrig upp det där siffror. Ja, nej, det var ju det är så roligt för de varje dag säger det något nytt liksom, och det är bara ja, vad ska man säga, hedliga prylar hela tiden. Men du hoppar över den här också. Vilken? Den. Deutsche Bank. De här, Deutsche Bank. Ja, men sagt, ja, vi tar den lite snabbt bara. Vadå då? Ja, Deutsche Bank, det är ju bara 2-3 dagar sedan de sa att vi stannar i Ryssland. Ja, sen 2-3 dagar senare så när vi lämnar. Det går fort nu. Ja, det svänger jävligt fort det, i hockey. Det var ju meningen att det skulle vara så. Alltså. Ja, och egentligen är ju principen är ju som Deutsche Bank är ju... Så att säga, om man tittar då på de här gamla... Om ni kommer ihåg de här... marketingkartorna så ser ni ju då att Investor har ju en styrelseposition, en kontrollfunktion alltså i Deutsche Bank av någon jävla anledning alltså. Ackermann, va? Josef Ackermann. Ja. Och det där är ju lite kan man tänka efter på då, men och Investor är ju lite NATO-kopplat kan man säga så här, men för att få lite tryck på det här då är det ju klart att det har Europas största bank då kontrollera, det är ju en bra grej. Det är ju genom Deutsche Bank som man har hållit Tyskland nere. Mm, så att man själva kunde hålla Ryssland ute då i det här. Och det är ju genom Deutsche Bank det här har gått hela tiden. Och det, alla vet vad Deutsche Bank är, men det är ju liksom inte Riksbanken, men det är inte Bundesbank, det är BOBA. Ja. Och den hör man nästan aldrig någon. Nej, det är alltid bara Deutsche Bank. Liksom. Det är väl Europas största bank? Ja, visst. Ja. Och det är kanske inte så konstigt då när Tyskland faktiskt är motorn i Europa. Ja, det nej, ligger, nej, den nej, ligger nej, helt enkelt. Va? Ja. Ja, och men man... ja, du Stordalen, ja, Storlien. Storstalin, ja. Nej, det där är ju, vad ska man säga om det? De här miljardärerna som öser pengar till Ukraina har exponeringstider. Ja, det är bara så. Men han har ju som tur då, Stordalen, han har ju ett bolag ihop med Vimal Kovacs och Wallenberg. Så nu kom så att Wallenberg klev i det där. Kanske inte var helt. Ja, man kan ju säga så här, Stordalen har ju hotell va? Och Vimal Kovacs håller på med nattklubbar. Spybar. Ja, och sånt där. Alltså. Spionbar. Ja, precis. Och sådär liksom. Jag vet inte, går det att få ihop det där? Men tog de inte några gäng här förresten som... gjorde någon affär på ett hotell här för leden. Det var inte så länge, det var bara någon vecka sedan. Alltså. Ja. Ja. Det verkar nästan vara som att de här... det är ett standardförfarande på något vis med de här hotellen. Att de övervakade film... Det är installerade utrustningar. Det finns nog en och annan hotellfilm i den här världen som överraskat deltagarna i den. Ja. Det kan man nog säga. Det kan man nog säga. Det är liksom lite sådär... att ingen underläsningstjänst har kommit på det. Ja, det är bara för att de är korkade. Ja, men jag tror det. Jag tror det. Ja. Och... tur att du aldrig ägnade åt sådana saker. Precis. Ja. Ja. Vad vill du prata om? Vill du prata om Facebook också? Nej, vill och vill. Men man kan ju konstatera liksom att...
alla människors lika värde och hej och ho. Ja, det är så. Alla kommer, det är ju så optiskt, det är så liknande ingenting. Alla kommer la ihåg liksom att, var noga, man får inte prata illa om någon och folk kan bli kränkta och hej och ho. Nu helt plötsligt får man ska livet och ryssar och Putin i alla fall. Ja, för till och med sätta ut priser för om man dödar någon. Ja, se det, ja, se det, ja, se det. Ja, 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 men då så. Ja. Ja. Jätteseriöst alltså. Ja, men oerhört seriöst. Ja, men det här är ju, det här är ju folkbildning för treåringar ungefär. Nu var du snäll. Ja, precis. Ja, vad ska vi säga? Experten om hotet mot svenska företag, stort ja, allvar naturligtvis, ja, när det gäller Ryssland och ja, det är ju för och nej, vidare då i Omni har för mig det var, i alla fall, och då säger man Putin lär ta svenska företagen utan att betala. Ja, så verkligen, ja. Det var ju svårt att räkna ut. Och det är inte upplagt, det var inte uppspelat för att det skulle bli så just. Man har inte tvingat Sverige att göra de här grejerna för att få så att säga det momentum man behöver. Nej, för det har bara blivit så. Det var ingen som tänkte. En jävla tur hela tiden. Man blir helt matt. Det är samma Nord Stream 2. Ja, exakt. Jaha. Vidare då, jag vet inte hur, ja, ryska statsmedier blockeras. Det här är ju liksom en flera dygn sedan. Alltså. Det här är ju ända bak i lördags liksom. Det är ju fan åratal sedan. Ja, för gud alltså. Ja, 12:e sa jag här i alla fall. Ja, just det, 12:e. Ja, det var, ja. Och jag vet inte heller. Det... Ja, nej, alltså det är också någonting jag tycker är lite fascinerande för tillfället så här liksom. All demokratisk censur. Ja. Verkar helt okej, men diktatorisk censur är fel, så. Ja. Och jag som alltid har inbillat med censur i censurerna, fan vad dumma ni. Ja. Ja, nu skäms jag lite faktiskt. Ja. Ja, men det borde jag ha förstått, liksom att demokratisk censur, ja, men det kan ju inte finnas några fel på det. Nej. Ja, men det är, alltså, det är ju underbart snällt av dem att göra så jag inte behöver... Och misstag trilla ut på Sputnik eller Russia Today. Ja, men lite så. Vi är helt chockade om en annan, ja, verklighetsbeskrivning. Liksom. Ja, det håller jag med. Jag menar, vad fan, jag vill ha min trygghet. Ja, faktiskt. Ja, men du... FRAs hemsida låg nere i lördags. Ja, precis. Ja, jag vet inte. Nej, alltså det går ju bara runt här så. Så det är, Putin liksom... Ukraina och liksom. Ja. Och det är som vi börjar, vi kan nästan avsluta så också då. Antingen... Så ljuger Putin om allting. Eller så ljuger han inte alls. Nej, men så. Det är där du hamnar liksom till slut, va? Ja. Och om inte han ljuger så är det ju uppenbart någon annan ljuger. Så, ja, vem så kan det vara? Ja. Är det skulle väl någon? Nej, skulle väl någon ha sagt något. Ja. Men det, kära vänner, så tackar väl vi för dagens lilla övning. Och vi kommer att hålla föreläsningen imorgon i trakterna kring Ulricehamn. Ja, ett par mil därifrån. Ja, och... Ett ställe som trädet. Ja. Mm. Och vi hörs senast i övermorgon om det inte händer något väldigt dramatiskt. Och det förstår alla att den risken börjar bli allt mer överhängande. Den blir inte mindre varje dag som går nu. Ja, så är det. Men... Som sagt, tack för allt ni gör och tack för att vi får göra det här tillsammans med er, så hörs vi senast på onsdag. Mm.